Hjärtligt välkomna. Som ni precis hörde, ni som har anslutit, så har vi precis startat inspelningen av konferensen. Den kommer att spelas in. I eftermiddag kommer vi ha gruppdiskussioner. De kommer inte spelas in, men i övrigt så är tanken att vi ska kunna spara presentationerna för eftervärlden. Hjärtligt välkomna allihop. Mitt namn är Josefin Hellroth Larsson och jag jobbar på Wikimedia Sverige som är en del av Mötesplats VR. Och vi kommer vara flera personer från nätverket här som guidar er igenom dagen. Men tanken är att jag ska inleda lite. Och klockan, det kommer in någon eftersläntrare så där, men jag tänker att jag kan börja med att dela min skärm så att vi ser att allting går igång som det ska. Och då hoppas jag att ni ser nu. Det funkade när vi testade i alla fall, så att det gör det förhoppningsvis också. Som sagt, välkomna till den här konferensen, Mötesplats OER, som är den första OER-konferens som jag är på i alla fall, och definitivt som jag anordnar. Och vi kommer ju ses här tillsammans fram till ungefär 16.30 idag är tanken. Och vi har ju ett gediget och väldigt spännande program som vi ska få ta del av idag. Vi i nätverket Mötesplats OER är väldigt glada över att så många talare har anmält intresse för att vara med och så många åhörare. And we would also briefly like to introduce our international guests. This first presentation or end part will be in Swedish, but then we will have some sessions in English later on. But I would like to give you a very warm welcome to our international guests as well. Om jag ska börja med att ge en kort liten introduktion, så börjar jag med att presentera mig själv och vem jag är. Jag heter alltså Josefin Hellroth Larsson och jag jobbar på Wikimedia Sverige som projektledare. Framförallt med fokus på utbildning och lärande, och då ingår ju givetvis OER-frågorna i det här. Och jag har med mig ett antal andra deltagare i nätverket Mötesplats OER. Som sagt, så det är inte jag som leder det här själv, men vi i Wikimedia Sverige tog initiativ till det här Mötesplats OER. Och om en liten stund så kommer vi få prata mer om det nätverket och vad vi gör. Jag tänkte att ge en kort introduktion till Wikimedia och Wikimedia-rörelsen för er som inte känner till oss. Och Wikimedia är en global rörelse. Wikimedia Sverige är ett svenskt chapter till en global rörelse som leds av Wikimedia Foundation i USA, eller som har sitt säte i USA. Och vår mest kända plattform är Wikipedia. Men vi har också andra projekt som en del av er känner till, kanske Wikidata som är vår stora strukturerade språkoberoende databas, mediedatabasen Wikimedia Commons och plattformen för källmaterial, Wikisource till exempel. Det här är våra projekt. Och när ni ser den här bannern på Wikipedia som säger skänk pengar för att hålla oss levande, då går de pengarna till Wikimedia Foundation som vi sen ansöker om verksamhetsbidrag för. Så det går i flera steg. Men Wikimedia Foundation använder pengar till drift och teknisk utveckling av våra tekniska plattformar, men också till verksamhetsutveckling, och då mycket kopplat till lärande och utbildning. Och det gör vi i Sverige också. Vi kan bland annat ha möjlighet att anordna sådana här konferenser för stöd som samlas in globalt helt enkelt, men också till en del mjukvaruutveckling. Till exempel håller vi på att ta fram en talsyntes till Wikipedia.
Och Wikimedia Sverige arbetar för fri kunskap för en bättre värld. Att hjälpa människor och organisationer att skapa och bevara fri kunskap. Och att göra den enkelt tillgänglig för alla. Och vi startades för att stötta verksamheten på Wikipedia och på de andra Wikimedia-plattformarna. Och det här var liksom grunden till varför vi påbörjade arbetet som förening. Och just Wikimedia Sverige har funnits sedan 2007. Wikipedia startade 2001, både i USA och alltså på engelska och på svenska. Så det har funnits i 20 år, så lite 20-årsjubileum. Men föreningen kom något senare. Och idag har vi en ganska varierande verksamhet. Vi arbetar inom 4 områden i vår verksamhet kan man säga. Tillgång, alltså att vi ska verka för en samhällsförändring där fri kunskap blir normen och där mer material kommer ut på Wikimedia-plattformarna och att det är fritt. Vi arbetar också för att användarna på Wikimedia-plattformarna ska ha lätt att ta del av det material som finns där och att också enkelt kunna bidra själva. Sen jobbar vi med att stärka gemenskaper, framförallt online-gemenskaperna då, på olika sätt som bidrar till våra projekt. Och så arbetar vi för att vara finansiellt operativt hållbart som förening, så att vi också ska kunna göra större skillnad i arbetet för fri kunskap. Och när jag började med mitt jobb på Wikimedia Sverige för drygt 1,5 år sedan, så kom jag i kontakt med området OER, Open Educational Resources. Och det fanns en tanke om att starta någon slags mer strukturerat arbete om de här frågorna. Så vi gjorde ett litet upprop. Jag frågade mina kollegor vilka de kände som arbetar med OER-frågor. Jag googlade en del för att se vilka som är experter på området. Och så kallade vi till en första träff. Det är det som blev Mötesplats OER. Och nu tänker jag att mina vänner i skaran som har varit grundbulten, en del av dem är här idag i Mötesplats OER. Och då har vi Ebba Ossian Nilsson, vi har Pontus Jut, vi har Kristoffer Primatt och Lars Lundqvist. Och vi har också Jörg Pareji som inte har möjlighet att vara med idag, men som också är en av grundbultarna. Och det är vi som, ja, som sagt har utgjort någon slags kärntrupp i det som är Mötesplats OER. Och vi vill nå ut till fler såklart. Och vi vill på olika sätt arbeta för Open Educational Resources i Sverige. Och vi har startat en Facebookgrupp där ni väldigt gärna får gå med. Vi har en hemsida som en del av er kanske har sett, motorsplatsoer.se. Och där vill vi såklart gärna samverka mer. Och vi kommer också bjuda in er till träffar framöver för den som är intresserad, så att vi kan också bedriva nätverksarbetet mellan konferenserna. Det allra första som vi satte tänderna i, vi kände som nätverk att men vi behöver ju göra någonting, någonting konkret. Och då, inte så långt innan vi startade, så antogs ju då UNESCOs OER-rekommendation. Den 12:e rekommendationen i ordningen hos UNESCO, vilket ju som säger någonting om att det inte är jättevanligt att sådana här rekommendationer antas. Och när vi började titta på rekommendationen och höra oss för lite, så fanns det ingen plan för att göra en officiell översättning till svenska i det tillfället i alla fall. Så vi i nätverket kände att ja, men vi sätter tänderna i det här och börjar göra en egen översättning helt enkelt. En inofficiell översättning. Och varför gjorde vi det då?
men den första och kanske viktigaste punkten var ju för att vi tror ju på OER. Vi tror att det bidrar till det livslånga lärandet. Att öppna lärresurser gör mer kunskap tillgänglig till fler. Och det var någonting vi ville fortsätta driva. Vi ser ju också att de globala målen är viktiga att sträva mot, och framförallt mål 4 då, som handlar om utbildning. Och där tror vi att OER-rekommendationen kan vara till god hjälp. Alla har inte gjort den kopplingen i Sverige än, men vi hoppas att det kommer mer och mer, och inte minst i samband med den här konferensen. Men vi kände också att om rekommendationen finns på svenska så sänker det trösklarna för kunskapsspridning och också kunskapsinhämtning. Alltså det är enklare att ta till sig det som finns på svenska och också kunna prata enklare om det, man använder samma begrepp och så vidare. Så vi tyckte att det var ett väldigt viktigt arbete att genomföra just i det större perspektivet. Vi arbetade kollaborativt med den här översättningen. Vi hade helt enkelt ett Google Docs där vi kan se en print screen av hur vi arbetade med den engelska texten och sen våra förslag på den svenska översättningen. Och arbetade både asynkront parallellt med varandra, men också synkront under möten där vi hade rena diskussioner kan man väl säga om vilka begrepp vi skulle använda och vilka begrepp som redan existerar som man använder sig av i olika sektorer och vad vi ville göra för avvägningar rent språkligt och sådär. Och den rekommendationen finns nu på vår hemsida på Mötesplats OER, som vi också sett att det är länkat till i chatten. Så att om ni vill titta på den så finns den där. Och vi kommer också titta lite mer konkret på den senare under dagen. Såklart var det också viktigt för oss att sprida den här rekommendationen eller översättningen fritt licensierat, så att andra kan arbeta vidare med den. Om det skulle komma en officiell översättning så småningom, så ser vi såklart att man väldigt gärna får använda det arbete vi redan har påbörjat. Så att det är bara att använda på. När vi var klara med översättningen så funderade vi på vad vi ville göra härnäst. Och det var helt enkelt så som konferensen kom till. Vi tyckte det var viktigt att samla alla som är intresserade av OER-frågan för att kunna fundera på vad har hänt i Sverige hittills. Vad händer just nu och vad kommer hända framåt? För vi ser att OER inte alltid, det arbetet inte alltid har kommit så långt i Sverige. Då ville vi ha möjlighet att ta ett avstamp här också och kraftsamla lite, men också möta de andra som pratar och om frågorna, arbeta med frågorna och ge inspiration till varandra. Så det var tanken med hur vi har jobbat fram till det här. Nu har jag gett en liten introduktion och nu tänker jag att ni ska få bidra också. Så vi ska börja med att gå till Menti. Menti.com, och det kan ni öppna både i webbläsaren och i era telefoner. Och där skriver ni in koden 2922-8478. Alltså 2922-8478. Och nu ligger den också i chatten. Tack så mycket, Mattias. Jag ska därmed också byta så att jag kan komma till Menti här i presentationen. Så där.
Och den fråga jag vill att ni börjar svara på är alltså, vilken organisation representerar du främst idag? What organization do you represent today? Och det kan ju vara så att man sitter på flera stolar så att säga, men skriver den man främst är här i egenskap av. Vi har Kungliga biblioteket som också representeras av KB här i ordmolnet. Det verkar vara flera som finns där. Statens historiska museer, Lunds universitet, egen firma. Ingen har representerat sig själv förhoppningsvis. Men det är inte alltid man vill förknippas med sig själv heller. Så det är upp till den personen att avgöra. Södertörns högskola. Library of Science, Svenska Unesco-rådet där, ja. SLU, ICDE OER Advocacy Committee, SLU-biblioteket, Skolan i Borås, Skolverket, Chalmers, Statens historiska museum, Mälardalens högskola. Väldigt spännande blandning tycker jag av akademi och kulturarv och gränslandet däremellan och myndighets-Sverige och sådär. Väldigt roligt att se den här stora blandningen. Det tror jag också kommer vara bra för eftermiddagens diskussioner, att vi har lite olika bakgrund. Om vi tittar på nästa fråga då. Vilken roll har du i din organisation? Det kan också vara intressant för att kunna utbyta olika slags erfarenheter. Jag är ju projektledare här till exempel. Det svaret kommer jag inte skriva in. Men jag säger det till er istället eftersom jag har ordets makt just nu. Medlem. I vilken media Sverige möjligen. Det är väldigt trevligt. Pedagogisk utvecklare, bibliotekarie, analytiker, medieproducent, intendent digital förmedling, utredare. Det är också väldigt roligt att se att vi är här i så många olika egenskaper. Olika slags bibliotekarier, chef, om man här som, ledare. Lärare, museipedagog, IKT-pedagog. Ja. Bibliotekarie står störst, så vi får anta att det är flest som har den rollen i sin organisation. Jag kan ju säga så här, nu när konferensen redan är igång, att jag också är utbildad bibliotekarie. Jag har gått på bibliotekshögskolan och min kandidat där, även om jag inte i Borås, även om jag aldrig har praktiserat som bibliotekarie, men jag känner ändå en viss anknytning till er. Det är roligt att se en sån spridning även i roller. Om vi då går in på hur viktiga de globala hållbarhetsmålen är, för som jag sa så är det ju mycket det vi liksom syftar till, vi arbetar med det på olika sätt och att det är en väg framåt för global gemenskap och en bättre värld. Och vi tyckte det var intressant att ha med både på i styrdokument och policynivå och sen faktiskt i praktiken för att se om de här två hänger ihop eller om det skiljer sig något mellan styrdokumenten och själva praktiken, så kan det ju vara emellanåt. Vi ser här att styrdokumenten på policynivå fortfarande har ett litet övertag, eller vad man ska säga. Det är ändå en väldigt hög siffra, det var ju en skala från 1 till 6 som ni har sett, att 4,6% eller 4,6 i medelvärde, ska jag säga,
i hur viktiga de globala målen är för din verksamhet på i styrdokumentet på policynivå. 3,6 i praktiken, vilket ju också tänker jag är förhållandevis högt. Roligt. Nästa fråga då. Så. Hur väl insatt är du i UNESCOs OER-rekommendation? Och här valde vi att fråga just om rekommendationen som sådan och inte bara i OER-frågor eller öppenhetsfrågor eller så, för att där tänker vi också att det kan vara varierande, men i rekommendationen än så länge 3,1, ganska jämn spridning över hela skalan från inte alls insatt till mycket väl insatt. En tonvikt här på någonstans lite insatt. Och då är det ju glädjande att vi kommer ägna så mycket tid åt det idag. Och jag är glad att ni är här för att höja ert kunskapsläge också. Det ser jag mycket fram emot att vi ska kunna bidra till idag, hoppningsvis. Nästa fråga. I vilken utsträckning arbetar din organisation med öppenhetsfrågor? Det kan ju vara med öppna licenser, öppna lärresurser såklart. Men andra typer av öppen kunskapsspridning, fri kunskapsspridning, open access. Ja, det är en ganska hög snittsiffra hittills, även om den tickar lite neråt. Det är också ganska jämn spridning, men något högre. Det är ju väldigt roligt att se att det nu kommer det en kommentar om att det beror på hur man själv värderar arbetet i förhållande till vart man vill. Ja, det stämmer ju absolut. Och därför tänkte vi att ni också kan få svara på frågan på vilket sätt arbetar din organisation med öppenhetsfrågor. Och då kan ni ju tolka organisation som antingen smalt, alltså i den kanske enhet eller specifika verksamhet där ni befinner er, eller en institution eller en myndighet eller så. Men ge lite exempel på hur ni arbetar med öppenhetsfrågor på konkret helt enkelt. Också för att få inspiration av varandra och se vad vi tillsammans arbetar med. Det här rullar svaren in. Open access, open data. Creative Commons workshoppar. Tänk att jag scrollar neråt. Öppen licens, öppen tillgång, öppna lärresurser. Öppen vetenskap och forskningspubliceringar. Regeringsuppdrag att främja och samordna införandet av öppen tillgång till vetenskapliga publikationer. Öppen utbildning, fri media. Samordna öppen tillgång till vetenskapliga publikationer. Tillgång till information. Kursen Open Network Learning, Open Access med OER-rekommendationen. Stöd till Open Access-publicering och öppen vetenskaplig data. Mycket Open Access. Öppna föreläsningar. Öppen forskningsdata. Nationellt projekt om OER just nu.
Väldigt spännande. Och vi får en fråga här om vi kan få del av mentorresultatlänken, att det är många bra tips. Och det är tanken att spara ner den och dela resultatet. Väldigt många spännande just det, workshoppar på Centrum för universitetslärarutbildning i Stockholms universitet till exempel. Väldigt roligt att se en sån spridning även här. Och jag ska byta vik här nu igen. För att det här är ju som sagt väldigt men det är väldigt givande att se allt det samarbete som eller det arbete som på olika sätt sker. Nu stänger jag min flik där för att jag behöver byta. Så, nu ska vi se här. Nu ska jag dela tillbaka. Och alldeles strax kommer vi att släppa in vår första talare. Men det jag ska göra först är att dela vår Padlet. För som sagt så kommer vi att kommunicera och konversera lite ytterligare. Och vi vill gärna uppmuntra till olika slags interaktion. Så att vi har skapat en Padlet idag. Som vi också kommer dela länken till i chatten. Där ni är hjärtligt välkomna. Bra, nu delade Pontus den där. Hjärtligt välkomna att klicka in er på. De övergripande frågor som vi ser lite till vänster. Kommer vi att besvara senare under gruppdiskussionerna. Om ni vill kan ni ju påbörja och skriva in era individuella svar där också. Men framförallt kommer vi diskutera dem då. Så att det här blir liksom dokumentationen av dagen. Så att här kommer vi också ladda upp presentationerna från talarna under dagen. Och vi kommer förhoppningsvis också kunna ladda upp filmen här. Om det tillåter så stor fil och sådär. Men här är liksom dokumentationen från dagen. Så klicka gärna in er här. Det är också här ni kan skriva övriga kommentarer eller frågor eller så som ni vill ska vara lite mer eviga än det som vi kanske pratar om muntligt eller så. Så här hoppas jag att ni hittar in. Och det borde vara så att ni har redigeringsbehörighet. Någon av er kanske kan trycka något hjärta när ni kommer in på någon av kommentarerna eller så. Så kan vi se att folk hittar dit. Ett par stycken verkar ha kommit in redan. Bra, nu så ser jag också att det tickar på ett hjärta här. Och det här är ett verktyg som vi får låna genom Karlstad universitet och Jörg som sitter med i nätverket som inte är med idag. Och vi är väldigt tacksamma för det givetvis att vi kan dela med oss på olika sätt. Är det någon som nu har några frågor eller funderingar innan vi börjar så skriv gärna det i chatten. Eller innan vi börjar, men innan jag släpper ifrån mig ordet kanske man ska säga. Då slutar jag dela. Återigen, hjärtligt välkomna hit. Och vi i Mötesplats OER-nätverket är som sagt väldigt glada över att ha er här. Nu kommer jag lämna över ord och bild till dagens första talare. Och det är Anna-Karin Johansson som är generalsekreterare för Svenska UNESCO-rådet. Och Anna-Karin har en bakgrund som journalist och hon har varit verksam inom områdena utrikespolitik, utvecklingsfrågor och mänskliga rättigheter. Och arbetat inom regeringskansliet och myndigheter som diskrimineringsombudsmannen tidigare. Och Anna-Karin har också varit generalsekreterare för Svenska Afghanistan-kommittén
och RFSU. Och vi är väldigt glada att du är här, Anna-Karin, för att det här är ju, ni är ju en väldigt viktig institution när det kommer till OER-frågor. Så jag lämnar med glädje och varm hand över ordet till dig. Välkommen. Tack så jättemycket. Och tack så mycket för att jag har blivit inbjuden till det här, tycker jag, väldigt, väldigt viktiga sammanhanget. Och det viktiga initiativ som ni har tagit i de här frågorna. Jag ska ge lite grann en så att säga, ram till den här rekommendationen och sätta in det liksom i UNESCO-sammanhanget ganska mycket. Sen kommer ju olika aktörer att prata om olika delar i arbetet i Sverige. UNESCO är ju FN:s organisation för utbildning, vetenskap, kultur och kommunikation och bildades väldigt snabbt efter andra världskriget som ett svar, kan man säga, på de övergrepp och den propaganda och det hat som präglade andra världskriget och fyller i år faktiskt 75 år. Så det är en gammal och ärevördig organisation som dock utvecklas med tiden. Och det uppdrag som UNESCO tog sig för 75 år sedan, det löd så här: eftersom krigen har sitt ursprung i människornas sinnen måste försvaret för freden också byggas upp i människornas sinnen. Det där kan ju låta lite storvulet och lite svårt att uppnå, och det är det. Men det tycker jag är en av de styrkorna som UNESCO har, att UNESCO tänker stort och försöker samla ganska stora frågor. Det där kan göra att man ibland har lite svårt att få syn på UNESCO. För det blir inte så alltid så, man kan inte sätta upp värdet i antal skolor, antal elever. Det finns den typen av verksamhet också. Men UNESCO jobbar väldigt mycket i de större områdena. Jag kommer komma tillbaka till det här. Svenska UNESCO-rådet å andra sidan, där jag är generalsekreterare. Det är ett organ som ligger, vi är formellt en kommitté under utbildningsdepartementet. Och vi ska koppla samman UNESCO och det svenska samhället. Vi är rådgivande organ till regeringen och vi samverkar också med många olika aktörer i Sverige inom det väldigt, väldigt breda mandat som UNESCO har. Och utbildning har ju alltid spelat och varit en väldigt, väldigt viktig del i UNESCOs arbete. Redan 1946 så slog man fast att ett av målen för UNESCO var full and equal opportunity to education. Och det kan vi ju tycka idag, ja, men det där står ju överallt i alla liksom dokument. Men 1946 var det inte så. Och det här behöver man också ha i åtanke, att UNESCO har på något sätt pushat de här frågorna och fortsätter att göra det på olika områden. 2005 så beslutade ju världens länder att anta de gemensamma globala målen som vi precis har pratat om. Och UNESCO fick då i uppdrag att vara det FN-organ som hade övergripande ansvaret för mål 4, målet om en god utbildning för alla. Och UNESCOs arbete med utbildning grundar sig i att alla har rätt till en inkluderande, likvärdig utbildning av god kvalitet som präglas av jämlikhet. Och bland annat så hjälper då UNESCO medlemsländerna att bygga upp utbildningssystem, skapa robusta skollagar, utbilda lärare och samla in utbildningsstatistik. Och under pandemin så har UNESCO haft en väldigt viktig roll i att just kartlägga situationen i världen. Och vi vet ju att det är oerhört många unga som inte har fått tillgång till utbildning under den här perioden. Och det är många som aldrig kommer komma tillbaka till skolan och det är många som inte kommer lära sig läsa och skriva och få till sig de kunskaper som de behöver. Men UNESCO arbetar också för att få en robust struktur på den internationella så att säga, finansieringen till utbildning. Och för att vi ska kunna bygga tillbaks och bygga tillbaks till och med på ett bättre sätt. Men det normativa arbetet är det som kanske är det starkaste i UNESCO. Och där mobiliserar UNESCO sina medlemsländer, 193 stycken, och skapar gemensamma perspektiv och handlingslinjer i frågor som påverkar alla. Och ett sätt att göra det är just med sådana här rekommendationer som riktar sig till medlemsländerna och en uppmaning till dem specifikt
och skapar på det sättet en gemensamt samtal i det globala samfundet om viktiga frågor inom de här områdena. Ofta är det oerhört långa och svåra konsultationer. Ni kan tänka er 193 länder, oerhört olika utgångspunkter, också väldigt olika politiska inriktningar som ska samsas. Man vill att man ska komma fram till konsensus för att det ska vara just ett gemensamt, så att säga, platta som alla kan bygga vidare på. Och jag var själv nere på UNESCOs generalkonferens som sker vartannat år de senaste veckorna. Och bland annat så tog UNESCO då rekommendationer när det gäller etik inom artificiell intelligens. Och det här är inte lätta saker att samlas kring. Och det har föregåtts av 3 års konsultationer, 6 veckors hårda, tuffa förhandlingar där varje ord har gått igenom. Och dessutom 6 timmars förhandlingar på själva generalkonferensen. Och det var framförallt Kina som motsatte sig stora delar av det här och ville ha helt andra skrivningar. Medan i stort sett alla andra länder så att säga, stod bakom det dokument som man hade förhandlat fram. Och vid ett tillfälle så ställde sig i stort sett alla länder upp i den här salen och gjorde en så kallad applådmanifestation. Det vill säga man applåderade och visade att vi stödjer det här. Och till slut så gick den igenom utan de här ändringarna. Men ni förstår, det är väldiga krafter faktiskt som är igång. Som handlar om ekonomi, det handlar om kultur, det handlar om resurser. Och ett annat område som nämndes här när vi pratade om hur vi jobbar var öppen vetenskap. Där man också tog en rekommendation som nu ska så att säga kan användas framåt. Och det är ju så att många av de fattiga länderna, för dem betyder de här rekommendationerna väldigt mycket för att de ska kunna i alla fall föra en dialog med de mer resursstarka länderna om de här frågorna och ta del av de resurser som finns i världen på ett bättre sätt. Men 2019 så beslutade UNESCOs medlemsländer att anta en ny gemensam rekommendation om öppna lärresurser. Och den hade också föregåtts av långa konsultationer och ett stort arbete. Och den här rekommendationen, precis som många andra saker, behöver ju förstås i relation till UNESCOs bredare arbete inom utbildning. Men också i relation till UNESCOs arbete för fred och hållbar utveckling. Det är ju 2 oerhört viktiga pelare i UNESCOs arbete. Och redan i första paragrafen i UNESCOs konstitution återigen så står det att man bland annat ska sträva mot to promote the free flow of ideas by word and image. Och det gör ju UNESCO inom väldigt många olika områden. Det gäller inom media, det gäller inom vetenskap och det gäller inom utbildning. Och den här rekommendationen är ett exempel på det just inom utbildningsområdet. Och i rekommendationen så görs ju även tydliga kopplingar till mellan öppna lärresurser och mänskliga rättigheter. Som då gäller rätten till information och rätten till utbildning. Och även i de globala hållbarhetsmålen så görs en referens när man konstaterar att utbildningsinstitutioner och program måste vara tillräckligt likvärdigt resurssatta. Med säkra, miljövänliga och tillgängliga lokaler, tillräckligt antal lärare som använder elevcentrerade, aktiva och kollaborativa pedagogiska metoder. Böcker, andra lärmaterial, öppna lärresurser och teknologi som är icke-diskriminerande. Så att det är ett system som återfinns i olika rekommendationer, i olika dokument och även i hållbarhetsagenda. Med detta sagt så vill UNESCO inte påskina att öppna lärresurser i sig är en mänsklig rättighet eller nyckeln till hållbar utveckling. Det är en bit, en komponent och ett tekniskt sätt att faktiskt tillgängliggöra ytterligare kunskapsresurser för att öka kvaliteten i utbildningsverksamheten. Ni kommer gå in mer i detalj på vad som står i rekommendationen, men syftet med rekommendationen är att öka tillgången till kvalitativa, aktuella och relevanta lärresurser genom att främja framtagandet och spridningen av dessa. Och öppna lärresurser definieras i rekommendationer som lärresurser oberoende av format, tryck eller digitalt, som är släppta under öppen licens och som alltså tillåter fri tillgång, användning, anpassning och distribution från andra än skaparen med små eller inga restriktioner.
Så att det är en bred definition av öppenhet, skulle jag vilja säga. Jag är säker på att Zeynep Varoglu från UNESCOs sekretariat kommer att gå in lite djupare på de här frågorna. Men på ett övergripande plan så behandlar ju rekommendationen vad öppna lärresurser är, understryker att medlemsländerna bör arbeta med att främja användandet av detta öppna lärresurser och ge förslag på hur det kan gå till. Och det här gäller ju allt från policy och lagstiftning till kapacitet och fortbildningsinsatser. Och en bärande princip i rekommendationen är att öppna offentligt finansierade läromedel ska vara tillgängliga för alla. Just det här att jobba med både policy, kapacitet, lagstiftning, fortbildning inom de olika områdena som UNESCO så att säga, tar fram rekommendationer kring, det är genomgående. Och där jobbar man med olika projekt i olika länder där man får finansiering från olika givare och naturligtvis i samarbete med regeringar som vill ta initiativ. Jag skulle säga det som händer här idag, att ni träffas, att vi träffas, att vi tar initiativ på olika sätt i de här frågorna i Sverige. Det är precis så som de här rekommendationerna kan fungera. Civilsamhället, akademin, myndigheter spelar också naturligtvis en oerhört viktig roll och kan ta så att säga, avstamp av de här rekommendationerna. Och Sverige har i arbetet med att ta fram rekommendationen lyft att öppna lärresurser är ett viktigt instrument för att öka tillgången på utbildningsmaterial globalt. Men har också velat säga klart att det är viktigt att konstatera att de aldrig kan ersätta ett fungerande nationellt system för utbildning som präglas av jämlikhet, jämställdhet och kvalitet. Det är grunden. Och det innebär alltså att öppna lärresurser behöver ses som en resurs för att förbättra ett utbildningssystem. Men inte kan ses som någonting som ersätter utbildningssystemet. Så vad innebär det då för Sverige att UNESCO har tagit fram den här rekommendationen? Ja, alltså, generellt är det ju så att länder är inte skyldiga att genomföra några särskilda åtgärder utifrån en rekommendation. Det finns andra instrument där man konventioner där man åtar sig saker, men i rekommendationer så gör man inte det. Så man inte, Sverige eller något annat land är inte bunden att följa principerna i rekommendationen. Ofta är rekommendationer ett steg i så att säga, en process för att få mer starkare instrument så småningom. Men styrkan i en rekommendation är att den stöds av alla medlemsländer i UNESCO. Och det innebär att rekommendationen fungerar normdrivande genom att skapa definitioner och ge förslag på vägar framåt när det kommer till konkret implementering och sätta ljuset på vikten av en fråga. Alla medlemmar måste också göra en rapportering till UNESCO och det är ju respektive regering som gör det, vad man har gjort på området och vad man planerar att göra. Och den första sådan rapportering från Sveriges sida kommer att ske 2023. Och då tänker jag att då har också den här gruppen en viktig roll att spela i den rapporteringen. Och det kan ju sen bli ytterligare avstamp för att se vilka steg behöver vi ta framöver. Och precis som med många andra av UNESCOs globala rekommendationer så har Sverige goda möjligheter jämfört med många andra i världen att implementera mycket av de principer som lyfts i rekommendationen. Vi har en god infrastruktur, en robust lagstiftning när det gäller immaterialrätt och stor digital kompetens. Så på det sättet har Sverige ganska stora så att säga, möjligheter. Det har ju också tagits vissa initiativ som vi kommer få höra mer om under dagen. Vi har regeringens nationella digitaliseringsstrategi för skolväsendet som lyfter digitaliseringens möjligheter för lärare, rektorer och huvudmän att skapa och sprida lärresurser och Sverige har ju också en lång historia av folkbildning. En lång historia av att brett tillgängliggöra kunskap. Och det har ju spelat en väldigt avgörande roll för Sveriges ekonomiska och sociala utveckling. Det här har ju skett genom studieförbunden och folkuniversiteten som har en unik tradition av lärande utanför det formella utbildningssystemet. Och där kan ju öppna lärresurser också, så att säga, skapa möjligheter i andra länder. Där vill jag också nämna att UNESCO har precis tagit fram en efter en tvåårig process
ett dokument som heter Futures of Education som tittar på utbildningens roll i framtiden. Man tittar ganska långt fram i tiden och kopplar väldigt starkt till hållbarhetsfrågorna och vad utbildningen kunskap har för roll i det samhälle som vi står inför. Den kan jag rekommendera att titta på. Det finns ganska många spännande tankar om hur vi kan se på utbildning. Och där ligger ju Sverige också ganska långt fram i att vi har en syn på kunskap och utbildning som går utanför det formella utbildningssystemet. Men som jag sagt, så framförallt så kommer den här rekommendationen utgöra en bas för framtida diskussioner om öppna lärresurser runt om i världen. Och här i Sverige, både för myndigheter och civilsamhället. Vi kan ju se det också i läromedelsutredningen som i somras lämnade in sitt slutbetänkande till regeringen. Och även om rekommendationen togs först nu så finns i betänkandet referenser till UNESCOs rekommendation. Och även resonemang om vilka mekanismer som skulle kunna följa upp skrivningarna i den. Så på det sättet så finns rekommendationen redan med i det arbete som pågår i Sverige. Och för några veckor sedan så fick ju Kungliga biblioteket ett regeringsuppdrag att kartlägga och analysera användandet av öppna lärresurser som ska redovisas i oktober 2022. Så det finns också, när vi får kunskapen där så kan vi också bygga vidare och se vad som behövs. Alla handlingsområden i rekommendationen kanske inte är relevanta för Sverige eller på alla utbildningsnivåer. Det är ju en analys som behöver göras. Inom UNESCO så fortsätter ju arbetet nu centralt på det internationella planet. Och här är det naturligtvis jätteviktigt att UNESCO samarbetar inom de här frågorna med till exempel och samordnar sig med OECD och EU och andra relevanta organisationer för att få så stort genomslag som möjligt. Jag hoppas att den här rekommendationen för er, och det förstår jag att den redan är med tanke på att ni har arbetat med översättning och att ni nu så att säga, tar initiativ till det här både nätverket och dagens konferens, att den ska kunna fungera som en avstamp för ett arbete i Sverige. Och det gör mig väldigt glad att se att det fungerar på det sättet. Och ser väldigt mycket fram emot ett fortsatt samarbete med er alla. Tack så jättemycket. Stort tack Anna-Karin för din presentation här och att sätta dig i en kontext både på internationell nivå och så lite på svensk nivå. Jag funderar på, ser du några möjligheter till att implementera mer styrande direktiv kopplat till OER till exempel i implementerande myndigheter eller i myndighetsställen som Folkbildningsrådet kopplat till bidrag för folkbildningen eller på andra ställen eller så. Kan du säga någonting om hur resonemanget går i regeringskansliet eller hur man jobbar? Det kan jag inte göra i dagsläget, för regeringskansliet inväntar beslut om att rekommendationen går igenom innan man börjar titta på det. Men jag tror att det finns ganska många möjligheter. Och där tänker jag också att det finns möjligheter för andra att trycka på för att det här ska ske. Och just använda det som ett verktyg för att utveckla skrivningar i olika typer av dokument. Men ett sånt arbete har inte skett inom regeringskansliet ännu, utan det kommer ske nu när rekommendationen har antagits. Den antogs ju sista klubban gick i förrgår. Ja, och du nämnde också läromedelsutredningen här på slutet. Och vi i Wikimedia Sverige har blivit tillfrågade var remissinstans där, så att vi kommer göra ett remissvar och då kommer vi diskutera det inom ramen för Mötesplats OER och nätverket, och där tar vi ju givetvis gärna emot inspel även från andra som är med här idag till exempel, för att även om det finns viss referens till OER-rekommendationen så tycker vi väl kanske inte att den utredningen ligger helt i linje med tanken om öppna lärresurser. Det finns ju till exempel en skrivelse om att man vill införa i skollagen att vilka som ska räknas som så att säga
godkända läromedelsproducenter. Och det är ju en fråga som möjligen krockar med tanken om fria öppna lärresurser. Ja, just den här balansen mellan öppna lärresurser och det som skolan behöver tillgodose för att eleverna ska få en fullvärdig och likvärdig utbildning. Det är ju en intressant, så att säga, balans, tycker jag, som jag tror vi behöver resonera vidare om. Du nämnde kort om andra länder som kanske är i större, vad ska man säga, större, mer hjälpta av den här rekommendationen. Skulle du kunna utveckla det lite mer? Vet du hur dina kollegor implementerar eller jobbar med det här på andra ställen? Ja, det finns vissa projekt. Nu är det ju så här att förutsättningarna är väldigt, väldigt olika. Pandemin har ju på ett sätt, så att säga, pushat fram lite grann gränserna för hur läromedel ser ut. I många länder har man jobbat väldigt mycket med radio. Om man nu pratar om länder där man inte har datorer, man kanske inte har en mobiltelefon, i alla fall inte en smartphone, utan radion spelar en väldigt, väldigt viktig roll. Och där ser jag stora möjligheter framåt för olika aktörer att faktiskt bidra med innehåll till öppna lärresurser. Det finns ju många organisationer i många länder som idag kan sprida liksom ljudfiler på många olika sätt. När det kommer till tryckt media så kan väl det vara svårare. Och där måste man hela tiden tänka på vad är rimligt i den kontext där man befinner sig. Och det är helt olika. Därför måste det vara väldigt, väldigt kontextspecifikt. Och därför finns inte de här enkla, stora, breda lösningarna för alla. Utan man måste hela tiden titta på vad är det som fungerar här. Och det finns vissa sådana projekt som redan har satts igång. Både kring radio, men även på andra sätt. Och här tror jag också att en sak som UNESCO jobbar väldigt mycket med. Och som också utifrån vad jag hörde nu på generalkonferensen. Det är ju utbildning av lärare. Och lärarnas roll i det här att sprida eller ta till sig lärresurser som finns öppet. Det tror jag kommer behöva tas med mer i det arbetet. Sen är ju många, om man tittar på just skolan, så är ju många skolsystem väldigt, väldigt strikta. Jag har ju själv jobbat i Afghanistan. Där går man inte utanför skolböckerna särskilt mycket. Utan det handlar ju också om det här som ingår i den här Futures of Education. Alltså hur ser vi på det livslånga lärandet? Hur ser vi på att vi ska kunna ha ett lärande, en utbildning under hela livet? Vilken roll kan arbetsplatser spela? Vilken roll kan offentliga, till exempel bibliotek naturligtvis, många bibliotekarier här, spela? Vilken roll kan civilsamhället spela? Och där tror jag att det kan, civilsamhället i många länder är ju ganska hårt pressat idag. Och det här med fri kunskap, fri information, alltså det är tillbakapressat idag runt om i världen. Och där tror jag att ett internationell samverkan är jätteviktig. Att ge andra, så att säga, råg i ryggen, möjligheter, tips, resurser för att orka, våga, kunna. För att kunskap och information, det hanteras som någonting som i många länder vill man verkligen kontrollera det och reglera det. Och det är ju en trend vi ser runt om i världen. Därför är det här också väldigt, väldigt viktigt. Med öppna lärresurser. Precis, apropå det, vi behöver ju inte ta oss så väldigt långt bort för att se inskränkningarna av demokrati och frihet och rättigheter. Det har kommit en fråga i chatten om du vet om det har lyfts någonting på EU-nivå. Det tror jag framförallt det handlar om politisk EU-nivå eller så. Du har hört någonting om? Nej, det vet jag faktiskt inte. Det är kanske andra som kommer senare under dagen. Det är en väldigt bra fråga. Ja, och sen har vi fått en fråga till. Vad är din bild av det allmänna politiska engagemanget för implementering av UNESCOs rekommendation i Sverige? Har du någon uppfattning om det? Alltså, det är lite blandat, tycker jag. Jag möter, till exempel så träffade jag för några veckor sedan representanter från organisationer som jobbar inom akademin.
Och de berättade att de ser en rekommendation som i och för sig är ganska gammal, men som handlar just om akademisk frihet. Att de ser den som sin bibel i stort sett. Det är liksom det som de har och hela tiden går tillbaka till och titta. Jag skulle säga att inom kulturområdet så finns det rekommendationer om just kulturskapares möjligheter och yttrandefrihet. Och den används också ganska mycket runt om i världen. Så jag skulle säga att det är lite olika. Sen har vi ju de liksom konventioner som finns inom kulturområdet, som ju är som lagar i världen som handlar om illegal handel och sådana saker. Och de är ju väldigt, alltså de går ju in i lagstiftning i stort sett. Så att, ja, det är väldigt olika. Men jag tror att just det jag sa i början också, att UNESCO arbetar ibland med de här lite större frågorna, att liksom se de stora trenderna, ställa sig frågan hur kan vi använda, vad kan utbildning, vad har det för roll under de närmaste 30 åren i världen? Sen måste vi på olika sätt arbeta med att göra det på något sätt användbart i Sverige. Så att det är ganska olika förutsättningar. Men jag upplever nog att det finns här och där i Sverige. Om vi tittar på Regeringskansliet och regeringen så är de ju väldigt medvetna om de rekommendationer och konventioner som finns. Det rapporteras alltid på dem. Sverige är ett av de länder som alltid rapporterar och det blir ju också en möjlighet till kommunikation om de här frågorna. Sen ligger ju Sverige i många fall jämfört med andra länder ganska bra till. Så det gäller att identifiera de här områdena där Sverige faktiskt kan bli bättre. Och där har vi likvärdigheten i skolan som är ett område som ju, om man ser på så att säga, uppföljningarna av Agenda 2030, så är det ju där som Sverige ligger fortfarande väldigt, väldigt bra till. Men där ser man att det är inte riktigt rätt väg i Sverige. Så den där likvärdigheten är ju väldigt viktig att hela tiden ha med sig i tankarna också när det gäller Open Education Resources. Precis, för det ger ju möjligheter till kunskap som inte är inlåsta i betalsystem till exempel. Så. Men det gäller också att man kan tillgängliggöra sig dem. Ja, Eller vad man ska säga, precis. ta till sig dem både som individ och i de sammanhang man Och är. där pratar jag lite grann utifrån min erfarenhet som mamma till tre barn som har gått i skolor som inte har haft så att säga, väldigt mycket formella läromedel skulle jag vilja säga, utan hämtat mycket. Och det kan vara svårt. Vi klarade det, vi hade skola hemma på eftermiddagarna. Efter jobbet så var det hemma och ha skola. Men de barn som inte har föräldrar som gör det och som själva har lite svårt att hålla ordning på det. Jag tror att man behöver tänka på hur man gör det här också. Så att det inte bara blir ett flow av massa material, utan just den här tillgängligheten som du pratar om är jätteviktig också att ha med sig. Och då kommer vi också in på frågor som källkritik och ja, där kan man ju grotta ner oss hur länge som helst. Men då pratar jag om det formella skolsystemet, sen finns ju allt det andra som finns runt omkring. Absolut, och väldigt intressant att du nämnde folkbildningen. Som ju, det här är ju en slags folkbildning och kan vara en slags folkbildning. Stort tack Anna-Karin för att du ville vara med oss idag. Väldigt intressant att höra dina resonemang och vi hoppas att vi får mer anledning att prata vidare framöver när det här kan implementeras ännu mer i Sverige. Återigen, tack så hemskt mycket för initiativen ni tar. Det känns för mig som sitter i en roll där man jobbar med de här dokumenten och man liksom vill att det ska hända saker utifrån dem och där regeringen naturligtvis har en roll men andra aktörer har en roll så känns det ju oerhört meningsfullt att få vara med i ett sånt här sammanhang. Roligt att höra. Tack så mycket. Nu vill jag lämna över ordet till Ebba. Tack så jättemycket Anna-Karin. Det var en fantastisk bra presentation. Vi ser verkligen fram emot fortsatt samarbete. I will now switch to English because our next speaker is English speaker. So my name is Ebba Nilsson. I'm a professor in innovation and open online learning. I'm also the vice president of
Swedish Association for Open and Distance Education. And I'm also the chair and the leader for the International Council for Open and Flexible Education, ICDE, who since 3 years ago had an OER advocacy committee where we had ambassadors from all over the world, all the regions. So we are 12 ambassadors, and I'm leading that since 3 years ago. And one of our main issues and tasks is about the OER recommendation. And of course, I'm also a member of this meeting place OER, and have been involved in the development of this program and the recommendations. So it's a great pleasure to host this conference today and to meet all of you who have registered and are part of today's meeting. We have also some international guests, as Josephine said in the beginning, so warm welcome again to all of you who are here. So now it is my very great pleasure and honor to welcome Zeynep Baraglu, who is a program specialist in the digital innovation and transformation section of the communication and information sector of UNESCO headquarters in Paris. I have had the pleasure also myself to work together with Zeynep since some years ago to the ICD OER Advocacy Committee. So it's a great pleasure to have you here, Zeynep. Zeynep is also responsible for the implementation of the UNESCO OER recommendation and the related OER Dynamic Coalition, which was launched in 2020. And also the UNESCO ICD ICT Competence Framework for Teachers. And also as initiatives in open distance, flexible and online education. Zeynep was also the co-responsible officer for the publication Learning for All, Guidelines for Inclusion of Learners with Disabilities in Open and Distance Learning, and also the UNESCO Project Officer for Development of UNESCO Commonwealth of Learning Guidelines for Open and Educational Resources in Higher Education. Zeynep holds a Bachelor of Arts from the University of Toronto. So it is a great pleasure, Zeynep, to have you here. So a warm welcome to you. And please, if you have questions to Zeynep, please write them in the chat. I will also put a link for the OER, Dynamic OER Coalition in the chat, so you can follow it there as well. So the floor is yours. Thank you very much. It's a great pleasure to be here. I never wanted to speak Swedish so much as I did this morning watching you and listening to you. I'm really sorry I can't speak Swedish. But I would like to present to you today what's happening at the global level, just to put in another word to the wonderful introduction that Ebba gave. I'm responsible for supporting governments and institutions worldwide in the implementation of the OER recommendation. These little shoulders cannot implement that recommendation. So thank you very much. And I hold a master's degree from OEZ at the University of Toronto. So I will just go through my presentation. Can I share my screen? Yes, I can. Yes, you can, hopefully. Okay. All right. Do you see what I see? Yes. Okay, excellent. Okay, so my presentation obviously is on the OER recommendation and the Dynamic Coalition. Why does this not go? Okay, so I have to start with things which you probably already know, but I have to say it. Why are we doing this? And it really goes back more than 70 years. It goes to the Universal Declaration of Human Rights. And it is linked directly to Article 19, which is on the right to receive and impart information and ideas through any media, regardless of frontiers. This is the same article that addresses freedom of expression. And this is the article that is the basis for the work in the communication information sector. And it is priceless. And I think it is the founding stone of modern civilization, because it really is about sharing knowledge. And also, of course, Article 26, which is the right to education. At about the same period that the Universal Declaration of Human Rights was made, more or less, UNESCO's
constitution was made, and there was a commitment for the free exchange of ideas and knowledge and supporting sharing of knowledge using technologies. And what I'd like just to bring to your attention now is that while we're talking about a concept which has started, which was baptized, if you like, which got a name or a word to name it only about 20 years ago, the principles have been in our collective consciousness for a very long time, and they were foreseen from those individuals who had the foresight to write these two very important documents. What is the recommendation? Looks like this. I would say go to the UNESCO website, but if you really want to go quick, you can go to Google. You can just Google what's on my screen and put in legal instruments, which is also on the screen, and you will find it. What you will also find is a page like this. And you'll notice that it's very small and you can't see it. And I did it on purpose that you can't see it. The point is not that you see what the names of these are, but the point is that you see that from 1989, which is the bottom one, this one is from 1989 to 2019, there's only about 12 recommendations. Now I realize in the last general conference, which ended yesterday, there were two recommendations which were adopted. But recommendations at UNESCO are not common, and they're very difficult to put into place, and they're very powerful because they are the semantically a recommendation is what it is. It recommends that member states take actions in a number of areas, and member states, when they adopt them, agree to consider these recommendations at the national level. They are not very common, and therefore it's very important. It's an important instrument, and it is the only existing instrument in UNESCO that addresses technologies in education. And so what's interesting about this is that there is a definition, and that this definition was hard fought. This was hard thought through. This was negotiated with 193 countries. It was actually 195 because at the time the United States was also part of UNESCO. The definition is as you see it, it's not something else. It's OER are learning teaching materials that reside in the public domain or under a license that has been released, that is open, that permits no cost access, reuse, repurpose, adaptation, and redistribution by others. And why is this so important? You might say, well, it's quite self-evident. It's because, as you may have heard, seen, witnessed, lived, especially over the last 2 years with the pandemic, there has been a lot of free online resources. Those are not OER. The key principle is that it is under an open license. And an open license, which was also, and this was also negotiated, agreed upon, and adopted by consensus, refers to a license that respects intellectual property rights of the copyright owner and provides permissions to the public to access, reuse, repurpose, adapt, and redistribute educational materials. Now, you might think, why is this woman repeating this? I already know it. But the reason I'm saying is because it's one of those things that if you don't say it enough, the gray areas start to walk in and it starts to get fuzzy. It's not a fuzzy concept. It's really quite straightforward what an OER is and isn't. And this is the power of this recommendation also. And there I have put up the list of stakeholders. And you will notice that there are a lot of stakeholders. It's called the Open Educational Resources Recommendation. Often in educational settings, the stakeholders are limited to the educational ecosystem. In this case, you'll notice that, of course, teachers, educators, educational providers, parents and are there, but you also have ICT infrastructure providers. You also have libraries, archives, and museums, ICT professionals, student associations, publishers, copyright holders, which covers a lot of people, media and broadcasting groups and funding bodies, amongst others. And this is in the recommendation itself. So it's clear that it's a concept which touches not just the educational sphere, but a larger learning sphere and knowledge sharing sphere. What's inside? Basically, the document has five parts. The first is on capacity building.
So there, I invite you to check to see the document and to read it through, but I've just made a very rough summary of what it is. The capacity building part talks about the need for stakeholders to understand the added value of OER, the need for stakeholders to have the capacity, that means the digital skills, to actually be able to create, access, reuse, redistribute OER, and the value of open licensing tools that are platforms that make it easy for OER to be found. The next part is on, it's actually the second part is policy, but I'll just go in the order of this. The next part on the screen is on quality, multilingual, inclusive OER. And this is about making sure that OER goes beyond English, to be just very blunt, because much of what's online is in English, as we all know. And the need to be able to use languages that everybody actually speaks, and that is multilingualism. Also accessibility, just to let you know, something like 10% of the world's population has a disability, according to the World Health Organization. If you do the math, that makes for a lot of people. And there are a lot of, and it addresses also vulnerable groups and the need to be offline. So accessibility from a digital divide perspective. The need for public investments in infrastructure and the need for quality OER, which is comparable to educational resources, which are not open also. Just, it has to be quality learning resources. The next one on the screen is on sustainability. To put it in a nutshell, to find ways so that the end cost of the educational resources aren't shouldered by the users and the teachers. To find different mechanisms for making sure that there's this open free resource is actually sustainable economically and from a human resources point of view also. Next one is on policy. So we're looking here, talking about procurement models, guidelines and standards at the national level to stimulate the implementation of the other parts of the recommendation, to be blunt. Incentives for teachers and professionals to actually use OER in their professional practice. And there's also a discussion about alignment with other open policies. So open access, open data, open science, et cetera. And the last one is international cooperation. And it's the idea that this is something that requires that the international community and all the different stakeholders in that community work together in order to really be able to get the maximum impact. So this is the recommendation. We have put in place a dynamic coalition, which is about addressing the fifth part, facilitating international cooperation. And if you want to join, it's the link that Ebba has put into the discussion. And it is basically a group of people who we share information on everything that's happening. We organize events. And we will be launching a portal in the next bienniums from 2022, in which we'll be able to put this information on one consolidated place and also have a place where different groups can work together and find collaborative links. What have we done this last 2 years? Last 2 years. We had 70 UNESCO member states involved. That what I mean by this is that in the activities that we held, 70 member representatives, people from ministries, related governmental ministries were involved in the coalition activities. 57% of the participants were representatives from educational and information institutions, civil societies, and NGOs. 42 were representatives from member states, including national commissions, which are key partners. This slide kind of gives you a checkerboard of the large events that we've had. We've had a series of webinars. We had this one, the top one that you see, the one on the World Book and Copyright Day, was really exciting because people didn't agree with each other. We had the International Publishers Association, and we had IFLA, and we had Creative Commons, and we tried to just find a way to have some sort of, we had a constructive discussion. We had a number of discussions on the different areas of the
of the recommendation. We've done a mapping of online and offline how to OER courses. What came out of this mapping is that there isn't that much, and most of it's in English. And that was quite interesting to find out. We have a huge project in the Sahel region. It's on policy and capacity building, and it's with our office in Africa, in Dakar. We translated a course done in New Zealand in English into French, and it will be used in the Sahel region and in the Caribbean in English, and Sahel in French. Actually, it started a week ago. We're in the middle of it. It was in the OER Dynamic Coalition update that you may have received, and it's the first run. It's being coordinated through the Open University of Senegal. We have linked activities to another project that we have that's been going on for some time, and that's linked to the recommendation, which is the contextualization of the ICT competency framework for teachers, which is a guidelines for teacher training on the use of technologies developed by UNESCO. And we've contextualized it with OER resources, and we have a platform in which these resources are shared between about a dozen countries right now. And we've used these resources and just trying to build on the capacity building element. There's been a revision of the guidelines on learners with disabilities and a briefing note on how to make accessible OER. And we have been looking at different policy frameworks, and this has been the work basically for this biennium. Next biennium, we're going to focus more on governmental level and links between the non-governmental and governmental level and how we can move forward with a focus on policy and capacity building. So what can you do? What can governments do? What can institutions do? From a governmental place, you're very powerful. And institutional decision makers are also very powerful and in making the possibility to put in supportive policies to related to legal frameworks, open licensing, and OER. The procurement practices issue is really something that's key to ensuring that it's possible for institutions and governments to be part of the process, and it is at the hands of the governmental institutional decision makers. Institutions have the possibility to develop tools and platforms that ensure that OER are accessible, support capacity building for educators to create, access, reuse OER, and to implement the policies. Because policies, even if they're done at the governmental level or at a higher institutional level, unless they're implemented, they're not effective. So governments and institutions are really keys to the implementation of this recommendation. Just to close, I'd like to bring your attention to something we did for a pandemic we thought would be over sometime in 2020. It was spring when we did this, spring 2020, and we said we better do it quick because it'll be outdated because the pandemic will be over soon. So let's get this out. And it's a call for joint action. And we said after the pandemic, which is going to be like September 2020, and here we are in almost December 2021. But I think it's important to point out that what the key message here is that is the moment to lay the foundations to systematically integrate these best practices into the educational systems and the learning systems. Because right now, globally, we've gone through a crisis situation and everything has been in the air. And this is a moment to put in place the good founding blocks for the future. So that is my presentation. If you have any questions, please feel free to contact me. Thank you. And I will stop sharing. Thank you so much, Zeynep, for this very comprehensive overview. It was really, really, really useful to get this global perspective and the work with the OER Dynamic Coalition, which is so important, and also how you stress how we can work at different kind of levels, governments, institutions, but also individuals. Each of us can do a lot. So do we have any questions for Zeynep? I haven't seen any in the chat, but maybe some of you have an urgent question. So please take the chance when you have Zeynep here.
While you are thinking, I will ask myself. Today is it 2 years ago since the recommendation was adopted. So that is, of course, the reason why we had the conference just today. But I would like to ask you, Zeynep, what you have seen around the globe, how are countries, regions working on, I mean, you have put a lot of initiatives which you presented for us, but what is your feeling and opinion, how countries are taking on this this work for the recommendation? I think it was, I don't think there's enough time to say this with enough distance, but quite frankly, it has been really odd because the recommendation was adopted exactly as you said 2 years ago. I really didn't, I forgot, sorry. The minute it was adopted, it was adopted today, and then in January 2020, basically the pandemic started, and tech and distance education, online education, online resources was on everybody's, on the tip of everyone's tongue. It was a priority. And it was, I think through this process, it became more evident. It made us more clear on what is an OER, what isn't, what is the added value of using an OER. And I think what happened in the last 2 years is one, we realized a lot of member states are aware of OER. A lot of member states really had questions and practical questions on what is the added value of OER versus free online resources, which is fair enough. Things had to get done. What are we going to do? And we saw we had to really spell it out, and we had to discuss it, and we had to have a very substantive response to that question. And I think right now it's really coming out that the response is that OER actually supports development, because it is supporting the building of knowledge in order for nation building. Whereas free online resources is like eating, I'm sorry, I'm gonna get into trouble. But basically free online new resources is not foreseen for that purpose. It's foreseen for the educational purpose that it's made for. But the value of OER is that it can be modified, it can be contextualized, it can be translated into the language that you need legally and freely in principle. But it's not easy. That's what's come out also. And that has become a key issue. We've seen that there is a lot of work being done at the non-governmental or civil society level. And their institutional level, there's a lot of work, but there needs to be more of a connect between the governmental work and the non-civil society level. And I think that would be very powerful to make that link, because there's so much going on two levels that need to just come together. That really English is really spoken a lot all over the world, and there really needs to be work on other languages. It's really quite large. And every vulnerability, every weakness that was there before, and I think it's not just for OER, was underscored, made in bold by the pandemic. And every strength was also used by the pandemic, and OER did this also. It showed us what needed to be strengthened and what needed to be where the weaknesses were. So it has been a really odd 2 years. That's what I have to say, but not just because of this, but it's been a very interesting time. And I think it's great now that there's a focus and we know which way to go forward to really make an impact. In 2 years, governments will be asked to report on the recommendation implementation. And I think it's going to be really interesting. Yes. Thank you so much, Zeynep, for that reflections. There are some questions now in the chat. So we start with the first one. That is from Johan. It is a question which is quite common. I got it more or less every time myself as well. It is about a source of discussion at my place, he said, is the quality of OER and how if to verify quality. Do you have any thoughts about that? Yes, a semantic one. It's an educational resource. Therefore, any educational resource must go through a quality assurance process. Otherwise, it's not something you can use for teaching and learning. And what we found in the past that works, and I might get into trouble for this one too, but
frankly, traditional quality assurance processes can be applied to all educational resources. And in our projects that we've done in other parts of the world, I don't know for Sweden, so I can't speak, it has really gained to put educational resource OER that we've developed through the same, exact same quality processes that we had. Now, with these quality processes, what could be done is actually to also change the quality processes so that non-OER are subject to the same scrutiny as OER. So that would mean about collaboration, about peer review, about working together that OER has and the value that it brings to the resource. So I think maybe quality assurance agencies can also maybe have a really good important role in reviewing criteria and ensuring that the value added of OER is also included in the quality assurance processes that are done for non-OER. And as Ebba mentioned, I did spend 10 years in quality assurance in higher education. So I know how it works a little, and I think it would be really great to bring the two worlds together and to be able to benefit from the strong points of each of the world. Thank you. Then there is a question about OER Dynamic Coalition. Who is it for? For educators, policymakers, who should join? The list that I showed of stakeholders in the recommendation, it's for the OER recommendation, and the OER recommendation is for all those stakeholders. So everyone who's involved in this process is very welcome to join. And we will keep you updated on what's happening and how it's going forward. For example, we are there's an event that's happening in a couple of weeks that's organized by the German National Commission. And it's an OER boot camp, and it's something which has been advertised through the OER Dynamic Coalition. So we're able to put you in touch with different things that are happening. And in order to, if you want, the ultimate role of the OER Dynamic Coalition is to share knowledge and share collaboration and support that fifth pillar. I would really recommend you to be part of the OER Dynamic Coalition, because as Zeynep is saying, you got a lot of information and you can see how you can be involved, and you got the newsletters and all the information. The hackathon Zeynep mentioned will take place the 9th to 11th December. I will soon write the link to the chat as well, organized by the German UNESCO Commission. Well, there are some more questions. We have still some minutes. Kjell Nyman, who is one of the speakers for today, are there also positive effects of the pandemic that the demand for OER is increasing and that more stakeholders see the value of OER? Yes. Yes, there are. It has, because everyone's looking for solutions, maybe they would have not bothered to look at it, just even look at online resources. But now online resources have become mainstream. And when online resources become mainstream, open educational resources become mainstream. Because quite frankly, online resources are, OER is online for the most part. Yeah, thank you. Then we have one question from Christoph Premat, who is also a member of the Meeting Place OER. I think you raised your hand earlier on and you have written in the chat, but maybe you can raise the question yourself, Christoph. Yes, thank you very much for this presentation. I was just wondering around the question of translation. You pointed out there is a risk of having just open educational resources in English, and even the translation of policies or recommendations. Do you have any concrete example of how this question is addressed? Did you got a question, Zeynep? Because it was quite difficult with the sound, Christoph. Did you? Yes. Shall I maybe read what you had written? Thank you for this excellent presentation. I got it. Sorry, I couldn't open my microphone. You got it. Okay. Yes, I have a very concrete example. The course that I presented in my slides, the Lidl course on copyright and licensing, that was done in New Zealand, and that is in English and used in the Pacific. We contextualized with ICDE and the University of Virtual Thematique and the OER chair.
And it was not just translation. First of all, the translation was a big part. UNESCO supported it. It was 200 pages. So we turned it into French with French translators from UNESCO. So they're just translators. And then after we took this course, which was in paper, we used a Word document, we had the Université Virtuelle Thématique do review of the translation because the terms are not quite correct. They looked, I think they went towards Creative Commons France also to see if the legal terms were correct. And then they did content review on the differences. It's about legal issues. So they talked about the difference between common law and the French systems, and they saw how that mixed together. They revised that way. And then we had an open review of this that was online, put up by ICDE and the Université Virtuelle Thématique. And this went on for a couple of weeks, and it was open to everyone. We put it through the Dynamic Coalition, we put it through the French, the networks of the different partners, and it was revised again. And then once it was revised, we had to put it into the system. The system itself was in English, and from, the system, what I'm talking about is basically the LMS, the instructions on the LMS were in French, in English originally, and then they were put into French, and then they had to be sort of tweaked because of just contextual issues. So the whole process took 2 years, if you want. It could have gone faster, it could have gone slower, but it wasn't just a basic translation process. I hope that I answered the question. I think this is a really good example how it was made, this course, LIDA course, because translation is so much more than the language as such and the words as such. And it was really a success. It has been presented at several conferences already, and will be also at OAB conference next week by ICD. I think I have also some links for that. I will look for that. So any more questions? We are maybe 2 minutes over time, but maybe a last question for Zeynep. There was something on peer review I just saw. Oh, thank you. The question I think was about, have you ever seen a peer review process? I'm having a bit problem with it. Have you seen a peer review work as a quality assurance process for OER? I can't say that I've personally seen this, but I think it would be interesting to do some sort of work to see how this has been used for OER and how it works. I think if there was a study made this way, it would be important to see what the differences are in terms of peer review for educational resources that are not open and those that are open, and to see how the benefits can be used from both studies because the ultimate objective would be quality resources. So thank you so much. Then I think we have to end this session. It has really, really been a great honor and pleasure to have you here, Zeynep. And thank you also for all the questions raised in the chat by the participants. And thank you for reflecting on the questions, Zeynep. So please follow OER Dynamic Coalition, because it's really a good source. And together we can be stronger, and together we can work together. We can work jointly, and each of us can make a difference. Thank you very much, Evan. Thank you very much for this very kind invitation. And it's a wonderful way to celebrate these 2 years that have been very eventful. Yeah. Thank you so much. Thank you. Thank you. So now we have a short break for some 15 minutes. Done. Och nu slår vi igång inspelningen igen. Jag hoppas att ni också har funnit intresse i de första två talarna vi har hört. Och nu ska vi bjuda in nästa gäst. Och glädjande nog så kom ju för några veckor sedan ett uppdrag från regeringen kopplat till Open Educational Resources. Och det ska vi få höra mer om nu. För vi har glädjen att ha med oss Anna Lundén som är leder enheten för forskningssamverkan vid Kungliga biblioteket. Och där ingår bland annat samordning av arbetet för öppen tillgång till vetenskapliga publikationer och licensiering av e-resurser för lärosäten och andra forskningsinstitutioner.
Och enheten ansvarar också för tjänster såsom Svepub och Publicera för publicering av vetenskapliga tidskrifter. Och Anna har utsetts till av Utbildningsdepartementet att representera Sverige i det mellanstatliga expertmötet om UNESCOs framtida rekommendation om öppen vetenskap som var i våras. Och är därför väl insatt i flera av de här frågorna. Så Anna Lundén, Kungliga biblioteket, välkommen. Tack så jättemycket. Då ska jag dela min skärm med er. Så där, då ser ni en presentation, hoppas jag. Jo, precis. Mitt namn är Anna Lundén och jag är, som du sa, Josefin, enhetschef för forskningssamverkan på Kungliga biblioteket. Så stort tack för den här inbjudan då vi får berätta mer vad KB gör inom områdena då både öppen vetenskap och öppen tillgång. Och med mig idag har jag, det var ju därför KB blev sån stor organisation i ett ordmoln där, så har jag ju med mig mina kollegor Camilla, Katarina och Johan som också kommer att jobba med detta. Och vi ser ju främst det här som ett lärtillfälle för oss idag, för vi har ju precis fått det här uppdraget och kommer, ja, ser därför verkligen fram emot att lyssna in och har ju lärt oss jättemycket nu kring OER-rekommendationerna från UNESCO. Men med det sagt så kör vi igång och berättar lite mer. Så där. Och jag tänkte inleda såklart med lite bakgrund och så vi situerar oss och visar lite då på KB:s instruktion. Och Kungliga biblioteket är ju Sveriges nationalbibliotek och som nationalbibliotek så ska vi främja den svenska forskningens kvalitet och en demokratisk samhällsutveckling. Och det gör vi genom att tillhandahålla källmaterial och en effektiv forskningsinfrastruktur. Och vi är ungefär 300 anställda som jobbar med detta på KB. Och vi ska ju då samla in, beskriva, bevara och tillhandahålla både fysiskt och digitalt material. Och det gör vi ju tack vare den väldigt gamla pliktlagen som finns och också en e-pliktslag. Enligt den 18 paragrafen i bibliotekslagen så ska också KB då ha nationell överblick över och främja samverkan inom hela det allmänna biblioteksväsendet, alltså alla bibliotekstyper. Och inom det området så exempelvis då så samlar vi in Sveriges officiella biblioteksstatistik som ju är liksom ryggraden i att kunna ha nationell överblick. Vi ska vidare då tillhandahålla informationssystem och verka för utveckling och samordning av digitala tjänster inom det allmänna biblioteksväsendet. Och det ni kan läsa in i det här, det är ju att vi tillhandahåller den nationella bibliotekskatalogen Libris. Och sen ska vi också tillhandahålla en datakälla för utvärdering av svenska vetenskapliga publikationer. Och det är ju då Svepub. Och Svepub innehåller ju då metadata om alla typer av forskningspublikationer inom samtliga ämnesområden. Och även konstnärliga arbeten, datasätt och immaterialrättsligt material. Så där, lite mer då kring regleringsbrev. Instruktionen är ju den här stora som alla myndigheter har. Och sen så får vi ju årligen regleringsbrev. Och sedan 2017 så har KB haft i sitt regleringsbrev att främja och samordna arbetet med öppen tillgång till vetenskapliga publikationer. Men så sent som i april 2021... Då fick både Kungliga biblioteket och Vetenskapsrådet ett reviderat regleringsbrev kring just att få till en harmonisering av våra samordningsuppdrag. Så nu står det att vi ska främja och samordna arbetet med att införa öppen tillgång till vetenskapliga publikationer för KB:s del och för Vetenskapsrådets del då öppen tillgång till forskningsdata. Men vi ska också specifikt det här och nästa år göra en samlad kartläggning, analys och bedömning av det nationella arbetet kring våra uppdrag.
Och parallellt med det här då för första gången så kom det i universitet och högskolornas gemensamma regleringsbrev en instruktion då om att universitet och högskolor ska fortsätta att utveckla arbetet med öppen vetenskap i syfte att verksamheten ska bidra till den nationella riktningen för att uppnå ett öppet vetenskapssystem. Och det innebär ju att man ska bidra och hjälpa oss på KB och VR i våra uppdrag. Så det var en väldigt viktig indikation från vår regering. Och det betyder ju att just nu så jobbar jag och mina kollegor väldigt intensivt med det här specifika uppdraget att redovisa då hur det nationella arbetet går med öppen tillgång till publikationer, vetenskapliga publikationer. Vi har så sent som i oktober presenterat en delredovisning som ni kan ta del av på kb.se. Och i den kartläggningen så lyfter vi fram 5 prioriterade områden som vi måste arbeta vidare med. Och det är ju att fortsätta och se över de ökade kostnaderna som faktiskt öppenheten innebär. Vi ser ett behov av harmonisering av principer eller policies. De upphovsrättsliga förutsättningarna behöver stärkas, de tekniska förutsättningarna behöver stärkas. Och såklart också forskningens incitamentstrukturer är ju områden att arbeta vidare med. Även om det, för det är ju bland grundbulten till varför vi inte kommer vidare så snabbt som vi skulle vilja. Vi har ju en incitamentstruktur som är kopplad till mycket kring impactfaktorer och så vidare. Så de områdena ser vi måste jobba vidare med, och nu då så skriver vi på en analys och en bedömning, och då kommer vi ta utgångspunkt i publikationens process, vilka aktörer, vilka aktiviteter, beroende och hinder ser vi i den här processen, och vi ser väl framför oss någon form av förslag på en nationell policy eller riktlinje. Och sättet vi inhämtar synpunkter på det här arbetet är i form av runda bordsamtal. Så vi har genomfört ett här i oktober och kommer ha ytterligare ett här i januari 2022. Och vår slutredovisning ska ju vara klar då i mars 2022. KB har ju, som vi sa då, ett fortsatta uppgifter i sitt regleringsbrev om att ta fram och redovisa de totala utgifterna för vetenskaplig publicering på universitet och högskolor. Och det är det diagrammet som ni ser här på bilden. Det vill säga, vi har haft det här uppdraget sedan 2018, så kostnaderna för 2017 till 2020 har vi nu redovisat. Och 2020 så uppkommer de här kostnaderna till 675 miljoner svenska kronor. Och den här redovisningen tar då i beaktande publiceringsavgifter, alltså det man betalar för att göra något öppet tillgängligt, och de traditionella prenumerationskostnaderna, alltså det lärosätena betalar för att läsa den vetenskapliga publiceringen. Så det är alla utgifter som kan förknippas med en vetenskaplig publikation, från att den publiceras till att den läses. Och målet med det här uppdraget, eller syftet med det, är ju att skapa en större transparens och medvetenhet kring de här kostnaderna för det vetenskapliga publiceringssystemet, och att också då möjliggöra för uppföljning och analys. Och det är ju mycket pengar. Men samtidigt kanske inte om man sätter det i relation till att det utgör ungefär 1% av den offentliga finansierade forskningen. Så man avsätter 1% för den vetenskapliga publiceringen är ju kanske inte helt orimligt. Men återigen, 675 miljoner svenska kronor är mycket pengar. Så det är definitivt något vi diskuterar. Sen 2020 så har vi i vårt regleringsbrev också att vi ska inrätta och förvalta en digital plattform för öppet tillgängliga svenska vetenskapliga tidskrifter. Och den tjänsten är KB:s senaste publika tillgängliga tjänst, och den heter Publicera. Och som det står här då, så är det en plattform för öppet tillgängliga svenska vetenskapliga tidskrifter. Och det är tänkt att den här plattformen då ska utgöra ett infrastrukturellt stöd till svenska vetenskapliga tidskrifters
övergång till öppen tillgång eller open access. Då. Det är ett publiceringsverktyg som stödjer det redaktionella arbetet för en tidskrift i hela kedjan, alltså från att man får in ett manus tills att det publiceras. Och det är ju en plattform som samlar, synliggör och tillgängliggör och lagrar de här tidskrifterna så att man tillhandahåller alltså både fulltexter och metadata. Och den här plattformen har vi byggt på open source-systemet Open Journal Systems som ju används globalt av tiotusentals vetenskapliga tidskrifter. Och målgrupperna för det här arbetet vi gör, det är ju utgivare både då i form av lärda sällskap och föreningar, lärosäten, förlag och dess redaktörer, författare och granskare. Och den andra, så att säga, sekundära målgruppen är ju tidskrifternas läsare eller prenumeranter som de kanske har idag, men också då att tack vare att bli öppet tillgängliga och använda sig av den här plattformen så är det ju tänkt att man ska kunna nå en bredare läsekrets. Så för närvarande har vi 3 tidskrifter på vår plattform och vi successivt jobbar ju då med att få in flera och det finns väl ungefär 200 vetenskapliga tidskrifter som så att säga ges ut eller har en koppling till Sverige. Som ni ser så behöver de ju inte vara på svenska. Current Swedish Archaeology är ju en engelskspråkig tidskrift men ges ut i Sverige. Så kika gärna in på publicera.kb.se så kan ni ta del av mer information där. Men nu då till det som ni är mest nyfikna på så är det ju de nya uppdragen inom öppen vetenskap som Kungliga biblioteket har fått. Och det berör ju då både öppna lärresurser och allmänhetens delaktighet i forskningsprocessen. Och vi ska ju alltså då kartlägga och analysera användandet av båda de här fenomenen. Men också då med en tydlig inriktning på det allmänna biblioteksväsendet. Vi ska inhämta synpunkter från Statens skolverk, universitet och högskolorna och det sker ju oftast då via SUHF, Riksantikvarieämbetet, Universitetskanslerämbetet, Vetenskapsrådet och andra berörda myndigheter och organisationer och även ta tillvara då erfarenheter inom Digisam. Och vi kommer presentera delredovisningen kring de öppna lärresurserna i oktober 2022. Så vi har ju fått precis ett år på oss. Och sen så följer då allmänhetens delaktighet i forskningsprocessen januari 2023. Och vi ser ju framför oss att vi ska kunna lämna förslag på hur det allmänna biblioteksväsendet kan bidra i att öka, stärka användandet av öppna lärresurser. Och hur det ska kunna främjas. Men varför kommer det nya uppdrag? Ja, men det är ju som regeringen, Utbildningsdepartementet konstaterar i sitt uppdrag. Det är att det finns ett antal goda exempel på aktiviteter och projekt inom båda de här företeelserna. Men det saknas en samlad överblick och lägesanalys av själva användandet. Så det är ju fokus. Men det är ju också tydligt varför man tillsätter nya uppdrag är ju för att man ser att det finns en potential med öppna lärresurser och att de då kan förstås som den här katalysatorn för social innovation och att de ska kunna främja förändrade former för interaktion mellan lärare, studerande och kunskap i stort. Och som vi redan har varit inne på tidigare här idag så kan ju öppna lärresurser bidra till att FNs globala hållbarhetsmål, då, särskilt mål 4 om utbildning, att den ska vara inkluderande och jämlik och god kvalitet och främja det livslånga lärandet för alla. Så det är ju svar på varför. Forskningspropositionen då, vad säger den? Jo, men den pekar ju tydligt ut att faktabaserad kunskap och information är viktiga redskap för att stärka människors motståndskraft och särskilt då i påfrestande tider som nu coronapandemin är ett högaktuellt exempel på. Och man vill ju på så sätt värna de mänskliga rättigheterna på ett jämlikt, säkert och hållbart sätt. Och det är digitalt baserat utbildningsutbud. Det behövs ju för att lärosätena ska kunna möta samhällets ökade behov av både då kompetensförsörjning och livslångt lärande.
Och så konstaterar man vidare i propositionen att allmänhetens insyn och delaktighet i forsknings- och innovationsprojekt är faktorer som kan bidra till ökad förståelse för de vetenskapliga processerna. Definitionen, nu är ju ni en så insatt publik som lyssnar, så jag tänker inte att de behöver upprepas igen. Vi har ju gått igenom dem tidigare idag. Men just det här med licenserna kring den fria användningen är ju viktig, och någonting som också KB har jobbat med när det gäller licenser, och särskilt då CC-licenserna, när det gäller öppen tillgång till vetenskapliga publikationer. Så det finns ett informationsmaterial att ta del av där på vår webbsida. Men att förtydliga då att allmänhetens delaktighet i forskningsprocessen, då menar man ju kanske exempelvis medborgarforskning och citizen science. Men att det viktiga är ju att det är den här interaktionen mellan forskningen och det omgivande samhället som föregår, och att man också kan vara samskapande och ges inflytande i forskningsprocessen. Tidigare studier som vi tittar på nu är ju till exempel då att Universitetskanslersämbetet gjorde en utredning och en rapport kring öppna nätbaserade kurser i svensk högskola. Den är ju från 2016, men man kommer in på öppna lärresurser där också. Själva på KB så jobbade vi ju under 3 års tid med att ta fram ett förslag på en nationell biblioteksstrategi, och i den omvärldsbevakningsrapporten som kallas för den femte statsmakten, bibliotekens roll för demokrati, utbildning och tillgänglighet och digitalisering. Där finns det ett särskilt kapitel som är skriven av en av våra före detta kollegor på KB som handlar om öppna lärresurser specifikt. Och sen så har vi ju också börjat kika på den rapporten som Kjell Nyman har skrivit, alltså uppkopplad utbildning, en ESO-rapport om högskolans digitalisering. Och då blev jag ju extra glad att se att Kjell kommer vara med och prata längre fram här idag. Så det här blir ju ett ypperligt nätverkande för oss då. Så det ser vi fram emot. Tidigare arbete inom öppna lärresurser som KB har varit involverade i, för det här är ju ingen... Det här är ju ingen ny företeelse på det sättet, utan under 2000-talet så har det ju förekommit mycket arbete. Så våra företrädare på KB, bland annat riksbibliotekarien Gunnar Schalin, har jobbat tillsammans med det som då hette Myndigheten för nätverk och samarbete inom högre utbildning, NSHU. Och då drev man olika pilotprojekt om hur digitala lärresurser som producerades av universitetslärare skulle kunna göras tillgängliga. Sen avvecklades ju då den här myndigheten vid årsskiftet 2008-2009. Men man fortsatte också tillsammans med nätverket för IT högre utbildning, ITHU, och finansierade projekt om öppna lärresurser med en seminarieserie som pågick under 2010 och 2011. Och sen har KB och Högskolan i Borås samarbetat för att skapa en modell för ökad användning av öppna lärresurser. Men man kan ju ställa sig frågan då, varför bibliotek och varför hamnade det här uppdraget hos oss på KB? Och det är ju för att forskningsbibliotek och KB har en lång erfarenhet av att främja omställningen till öppen vetenskap och öppen tillgång till vetenskapliga publikationer. Och forskningsbiblioteken och bibliotekarierna där har en stor betydelse för att tillhandahålla stöd och service på lärosätena. Och sen är det också tydligt att i bibliotekslagens andra paragraf så uttalar man att bibliotek ska verka för den demokratiska samhällets utveckling genom just kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning. Så det gäller ju hela det allmänna biblioteksväsendet. Och som vi har nämnt så har vi ju ett samverkansuppdrag för alla olika bibliotekstyper och också konkreta pågående samarbeten med dem. Så vi känner oss ju väl rustade att ta oss an det här uppdraget, men vi är ju väldigt beroende av ett tätt samarbete med alla de här andra berörda aktörerna.
Och de intressentkontakter som vi redan nu har fått, det är ju bland annat då att vi är här idag på Mötesplats OER, och jag var ju i kontakt med dig Josefin när vi så att säga skulle förbereda vårt pressmeddelande om det här nya uppdraget och så ni var ju några av dem som vi hittade när vi så att säga googlade vilka ska vi jobba tillsammans med. Så det var väldigt roligt. Myndigheten för tillgängliga medier, alltså MTM, hörde av sig med vändande post när uppdraget kom. Sveriges förenade studentkårer har också hört av sig, och Linn är ju på plats här idag och kommer prata mer, så det ser jag också fram emot att lyssna på. Och sen då SUHF har vi ju kontinuerliga samarbete med, och där är det så förträffligt att de jobbar i egentligen tre olika områden som berör det här. Ett projekt och nationellt samarbete om öppna digitala lärresurser, och Anna Pettersson är ju här som är projektledare för det, men också för att öka användningen av öppna lärresurser och hur bibliotekens nätbaserade undervisning går till. Så det är en viktig samarbetspart, och vetenskap och allmänhet har ju bedrivit och bedriver ju väldigt mycket medborgarforskning och är en stark aktör i det. Och de kommer ju bland annat nu redan den 8 december att ha en konferens som heter Medborgarforskning i Sverige, praktik och potential. Och där kommer vår riksbibliotekarie Karin Grönvall att medverka. Och så sent som i början på november så skrev Astrid Söderberg Widding, som ju är rektor på Stockholms universitet och ordförande för SUHFs styrelse, i ett blogginlägg att hon då såg det som naturligt att KB som expertmyndighet för öppen vetenskap, en av de två, blir ansvarig för de här uppdragen, men att det ju endast går att genomföra om Sveriges alla lärosäten blir aktivt involverade. Och samtidigt så understryker hon att det här får ju inte tolkas som att andra frågor kring öppen tillgång till publiceringar och till data så att säga redan är lösta och nu måste vi liksom få nya uppdrag, utan det här är ju fortfarande väldigt kritiska frågor att vi måste, alltså det finns många problem att lösa som vi måste jobba med tillsammans i den här transformationen, men så viktiga övergången till ett öppet vetenskapssystem. Så det ser vi som viktiga byggstenar i det här. Så med det tackar jag och svarar gärna på frågor, men kanske ännu mer liksom medskick från er till oss. Stort tack för det, Anna. Väldigt intressant att höra både om ert liksom, lite mer långtgående uppdrag och det nya som ni ska sätta tänderna i. Vi fick en fråga här, jag är osäker på om det var specifikt riktat till dig eller generellt, men inkluderas MOOCs i detta? Alltså Massive Open Online Courses. Och, ja, vill du? Ja, nej, det korta svaret är väl nej. Också då med tanke på att UKÄ hade det uppdraget 2016 att titta på det. Så att den avgränsningen kommer vi absolut få göra. Sen tangerar det ju såklart varandra, det vet ni alla som håller på. Men det korta svaret är väl ändå att vi kommer göra den avgränsningen. Precis, och där handlar det ju ofta om att de kurserna, även om de ligger eller är fria och fritt tillgängliga, att så att säga gå, så har de ju oftast inte en fri licens. Nej, precis. Här, sen pågår det en begreppsdiskussion här kring open access, om det är fri tillgång eller öppen tillgång. Du har några... Jag har inte läst allt i chatten här. Nej. Nu när man pratar, så du får gärna läsa upp vad det sen, för jag såg att det var 9 olästa, så det är bra, då vet jag att ni har tänkt under tiden jag har pratat. Ja, men precis. Dels kom det frågor om Borås och KB, och då kom det länkar till DIVA där om, tack. Om det, och det ligger också på Padleten nu. Men terminologin, jag har förstått, säger Lars-Johan Lytkens Lindén, att jag har förstått att jag har förstått det som att gängse svenska översättningen av open access är fri tillgång, så vi är fritt tillgängliga tidskrifter. Ja. Vi verkar använda översättningen öppen tillgång. Ja, absolut. Och det var ju redan när Vetenskapsrådet hade uppdraget att ta fram nationella riktlinjer
för öppen tillgång. Och så det är liksom den svenska terminologin som vi använder, för att det är ju inte fritt som i gratis, vilket ju ibland kan bli sammanblandningen då, att open access ju absolut kostar, det vill säga vi har flyttat det från att det är läsaren som betalar till att det är producenten, forskaren eller institutionen, finansiären som betalar. Så vi använder inte fri tillgång, däremot så pratar man, ja, visst, ibland säger man ju öppet tillgängliga och öppen tillgång. Ja, tack. Då hade vi vidare fråga här. Lärares och forskares syn på vad OER-resurser är skiljer sig ibland, skriver Inga-Lill Nilsson på Karlstad UB. Behöver vi en tydligare definition av OER för att uppmärksamma på exempelvis open access-material? Ja, det tyckte jag var intressant. Det tar vi absolut med oss. Men jag har inget svar på den. Men jag har funderat själv nu kring att läsa UNESCOs definitioner och så också. För vi är ju också väldigt fokuserade på att det redan är det digitala. Det vill säga att det liksom är åtkomsten öppet via internet då, eller fritt på internet. Så det var ju också en distinktion som inte UNESCO gjorde där. Mm. Just det, och där kan vi ju titta lite senare på så som vi har översatt definitionen utifrån då, den engelska översättningen, och se om den behöver tweakas i till Precis. Exempel. Precis, ja. Och det skulle jag säga, jag tog bort min slide om just OER-rekommendationen och UNESCO eftersom vi hade pratat så mycket om den innan. Men vi var ju i kontakt med Svenska UNESCO-rådet innan, och det finns vad vi förstår ett arbete så att det kommer komma en officiell svensk översättning i början av 2022. Så det jobbet som ni har gjort, precis som du sa inledningsvis då på Mötesplats OER, kommer ju återanvändas där, och sen kommer ja, vi alla få den här officiella översättningen. Så det blir väl jättebra. Mm. Men det är ju långa processer, vi förstod nu då, då när man tar fram ja, rekommendationen för öppen vetenskap i klubbad i UNESCO, så kan ju det här ta liksom ett halvår, ett år innan då det finns en översättning. Mm. Så vi kommer ju behöva jobba precis som ni med att göra underhandsöversättningar. Precis. Sen skriver Pontus Jut här, stort tack Anna. Ni ska återkomma oktober 2022 med rapport om öppna lärresurser. Hur kommer ni samla in synpunkter? Är det via SUHF eller kommer ni också gå direkt till lärosätena? Det har vi faktiskt inte avgjort än. Men ja, på uppmaningen då i Astrid Söderberg Widdings blogginlägg så förstår vi ju att alla behöver vidtalas. Så det tror vi definitivt. Sen om ni vill liksom besvara enkäter eller hur man ska gå tillväga, det så långt har vi inte planerat än. Mm. Jag hade en liten egen fundering när jag hörde gällande liksom, kommer er undersökning fokusera på det kvantitativa eller det kvalitativa, eller hur? Vilken ingång har ni där? Alltså är det en mätning av användandet? Eller är det en... Alltså, om jag säger så här, i diskussionerna när man får ett sånt här uppdrag så var ju vi själva lite så här, men vänta, nu hoppar vi ju över ett steg, det vill säga förekomsten av öppna lärresurser. Mm. Sen kan man ju kanske mäta, som du säger då, användningen eller titta på användningen. Mm. Och då var väl det så här, ja men det är ju underförstått att ni får göra. Och jag tänker att lite där står vi väl just nu, så egentligen kan jag inte svara på, men jag tänker både och, men ändå mer på det kvalitativa än att vi liksom kommer räkna pinnar på eller försöka liksom så. Det tror jag inte vi är behjälpliga av, utan återigen då, det viktiga är ju som vi ska lyfta fram är ju hur biblioteksväsendet i stort, alltså både forskningsbibliotek, alltså lärosätesbiblioteken, specialbibliotek, myndighetsbibliotek, men också då folkbiblioteken som är alltså ända ut i kapillärerna i hela Sverige, finns på plats och kan prata om det här med liksom medborgaren, invånaren i kommunen. Jag har ju inte nämnt det, men KB hade ju ett regeringsuppdrag mellan 2018 och 2020 som handlade om ett digitalt kompetenslyft, och där vi då har startat en plattform som heter Digiteket, som vänder sig just till folkbibliotekarier som ska hjälpa invånarna att bli mer digitalt kompetenta. Och den fick ju också en sån jätte
hås under pandemin när man behövde ställa om till att hålla bokcirklar och sagostunder digitalt, så varenda bibliotekarie blev ju tvungen att klara av och filma, och vi håller de här Zoom-konferenserna som att vi aldrig har gjort någonting förut liksom. Ja, men så. Så det är ju också lärresurser, och vi kommer ju få lyssna senare i eftermiddag på, ja, men de som är mer kopplade till skolan och ja, Internetstiftelsen och Medierådet och så vidare. Så vi tänker ju oss inte att OER har liksom, alltså att begränsningen är vetenskapligt så, även om det ska basera sig, precis som ni har varit inne då, kvalitetsgranskning och vetenskap, men inte att de bara riktar sig till högskolestudenter så att säga. Just det. Jag tror jag letade vid tillfälle efter licensmärkningen just på Digiteket-kurserna. Ja, och precis, och den diskussionen hade vi internt, och det var ju nytt för, det är ju Malmö stadsbibliotek som driver redaktionen, så att, men nu ska det finnas CC-licensmärkning på det, så det kommer allt eftersom, så man får kratta i sin egen manege också. Exakt. Eller? Och då kan jag ju säga lite stolt att vi, mina kollegor har bidragit mycket, ja, med moduler där i hur man redigerar Wikipedia. Så det är precis. Vi håller på och ja, tiden håller på att ta slut här, men vi hade en fråga till, tänker jag ska ta. Att i förra presentationen frågades om kvalitet och OER. Hur resonerar ni det i KB:s uppdrag? Finns det någon sån parameter? Nej, men vi tar med oss det nu. Alltså vi har diskuterat just som jag sa, så är det vetenskapligt, är det högre utbildning och så. Men så jag tycker det som kom fram där, både då kring definitioner och kvalitetsgranskning, det blir spännande. Så jag hoppas vi kan få svar på om det finns några vetenskapliga artiklar kring kvalitetsgranskning av OER, så kommer vi ta del av dem. Mm. Härligt. Återigen, stort tack för att du var med här, och vi kan bara önska dig ett varmt lycka till i uppdraget. Och det behöver vi. Ja, återhörande, ja, eller hur? Ja, men exakt, ja. Verkligen. Tack så mycket för det. Och nu är det dags för oss att ta lunchpaus. Och det blir ju en ganska, det blir en lite kortare lunchpaus här, för att vi har så många intressanta talare att ta del av under eftermiddagen. Tyvärr kan jag meddela att vi har fått ett återbud här från Linn Svärd från Sveriges förenade studentkårer som har blivit sjuk och därför inte kommer ha möjlighet att hålla sin presentation. Men vi kommer att göra vårt bästa för att ändå föra samtalet levande under det passet och prata lite mer om rekommendationen. Nu är det alltså som sagt paus fram till. So it is time to start again. And as you noticed, I have now switched to English again. So I hope you have had a nice break with lunch or maybe some kind of fresh air as well, or some kind of relax, because we have a very intense and very interesting program, and that will continue this afternoon. So please, if you share in social media, I have written the hashtag, which we will encourage you to use, Mottosplats OER, it's in the chat. I would also like to welcome our international guests again. I see we have Paola Corti with us again from Spark, who will present even later on. So now it is my pleasure and honor to welcome Torun Jelsvik, the Secretary General at ICDE, the International Council for Open and Distance Education. She is an educational expert and leader with specialization in online distance and flexible learning. She was a former rector and director of development of several Norwegian online schools, and previous also the executive director of Flexible Education Norway. By the way, FUN, this organization is a sister organization to our Swedish Association for Distance Education, SVED. So we used to collaborate rather much.
Tuun is a highly strategic and operative expertise in distance and flexible education, including leadership, project management, teaching and training of academic staff, communication, social media, and the use of technology in teaching and learning. So a very warm welcome, Tuun, to our conference hosted by Meeting Place OER on the OER recommendation. And the reason why we have invited the ICD is, of course, because ICD is the largest and oldest global organization in the field of open education. And on the agenda, which we'll talk more about, on the agenda and the strategic plan for ICDE, it is very highlighted the openness issues, and the OER is very high on the agenda for ICD. So again, a warm welcome to all. Thank you. Thank you very much, Ebba, for that introduction. And thank you for the invitation to speak to you on the occasion of this Meeting Place OER Swedish national event. I would like to commend the conference organizers, Wikimedia Sweden, and also ICD's board member, Ebba Ossia Nilsson, for undertaking this very important initiative. To push towards further implementation of the UNESCO OER recommendation in your country. That's really, really evaluated. So as Ebba said today, I will share some insights on how ICD facilitates international collaboration in the field of open education, and also explain why OER and open education is a core strategic priority for ICDE. So I will share my presentation with you, and I've called it Opening Up to Openness. So let me just start with a quick introduction of our organization, because it's not so well known maybe for all of you. As Ebba said, we are the leading and oldest membership association for distance and online education. ICD was established first as the International Council for Correspondence Education back in 1938 in Canada. So we are a very old organization, even older than UNESCO. And as a not-for-profit NGO, this association has since 1988 been hosted by Norway with financial support from the Norwegian Ministry of Education and Research. And this is why the secretariat is based in Oslo. And ICD has been in a formal consultative partnership with UNESCO since the 1960s. So we work with policy development and global advocacy for open, flexible and distance learning together with our partners and members. And we disseminate and develop knowledge and research related to this field. We organize conferences and events. We connect experts through networks and committees and facilitate partnerships and collaboration across borders and time zones and regions and cultures. The purpose and the main goal for ICD has been the same throughout our long history. It is to foster inclusive access to education through appropriate teaching methods and technologies. So it started with correspondence letters. It continued with broadcasting, educational radio, TV, and other medium, as well as regional and local study centers allowing for blended distance learning provisions. Now more and more learning obviously is facilitated through the internet and mobile applications, but distance education still comes in very various formats and variations across the globe. It's important to remember that. So ICD has more than 330 members and partners impacting over 15 million students across all continents of the world. Through the engagement of these members and partners, ICD is able to undertake projects, organize conferences and events, and disseminate the latest knowledge and research in our field through these expert networks and interest groups that our members take part in. We are only 5 people in the secretariat in Oslo. So it's evident that we need all this in-kind work through partnerships and memberships with anyone who is interested in the same field as us and works for the same goals. So our members are mainly educational institutions, but also regional associations and private companies, individual academic experts and students. We have a free student membership for PhD and master students focusing on distance flexible online education. And these members come from over 70 different countries in all the world regions, as shown on this map.
Here you can see the ICD's main priorities from the current strategic plan. So in addition to advocate globally for open, flexible and distance learning and extend our global reach, we have together with our members identified three prioritized areas. And these are quality, so quality assurance, quality enhancement of flexible and distance education, OER, and innovation in education. And my apologies if this is already very basic knowledge for you, but I take the chance to quickly highlight the definition of OER before going onwards. OER, open educational resources, are learning, teaching, and research materials in any format and medium, so online, offline, any medium, that reside in the public domain or are under copyright that have been released under an open license that permit no cost access, reuse, repurpose, adaptation, and redistribution by others. A common misconception is that an open license gives away all the intellectual property rights. This is not true. An open license respects the intellectual property right of the copyright owner. And in addition, it provides permissions for various degrees of usage rights. So it's an important distinction between copyright and usage rights. So why is OER a strategic priority for an international association like ICD? Well, first of all, it is because we are a consultative partner to UNESCO, supporting the Sustainable Development Agenda for Education in general. And as explained on the UNESCO's website, and Zeynep Voroglu probably informed about this earlier today, the UNESCO recommendation on OER is the only existing standard setting instruments on OER and is acknowledged as an important enabler to achieve the sustainable development goal number 4 for education and lifelong learning opportunities for all. And ICD has been engaged in open education and OER since 2002, when this term OER was adopted in a forum organized by UNESCO, where ICD also took part. So as ICD's vision is to achieve the potential of open, flexible and distance learning created through our members and learning communities, OER naturally has become an ongoing and continuous strategic priority for ICD. And in the Education 2030 Framework for Action, OER is specifically mentioned as one of the keys to achieve the Sustainable Development Goal number 4, as seen here in Target 3.43, to be accurate, a well-established, properly regulated tertiary education system supported by technology, open educational resources, and distance education modalities can increase access, equity, quality, and relevance, and narrow the gap between what is taught at the tertiary education institution and what economies and societies demand. But not only that, OER is also defined as a catalyst for innovation in education by OECD, the Organization for Economic Cooperation and Development. And why is that? Well, it is because of the innovative potential, especially linked to the two last points on this slide. The fact that educators can adapt and reuse learning resources and that everyone, including students, can contribute with updates, developments, and improvement of learning resources. The innovative aspect comes in addition to the cost effectiveness and the fact that open licenses increase the access to learning resources and hence learning and education for all. So in English, I find this model quite useful, the 5 R's of OER. It's a helpful extract of the various usage rights that can be enabled through OER. So retain, reuse, revise, remix, and redistribute encompasses all these permission rights of OER. And to sum up, so an open license, it acknowledges intellectual property rights and it credits your work. But in addition, an open license allows you to assign various levels of usage rights and permissions to reuse the material. So by licensing your work with an open license, you contribute to open learning repositories and increased access to learning for all. And I included also this slide, an overview of the different Creative Commons licenses categories and the different types of permissions that can be granted.
the copy and the publish permission goes for all of them, as you can see. But derivation, commercial use, and change of the license of the new material can be restricted by applying some of the various types of licenses, as you can see on this slide. And I find that it's important to inform about these different usage rights and the different variations of licenses, as they're not known for everyone. So I will now quickly mention also some of the concrete activities that ICD is undertaking within open education and OER. So as a member of the UNESCO OER Dynamic Coalition, ICD supports in multiple action areas in the implementation of the UNESCO OER recommendation. And we do that both through our advocacy committee for OER and through concrete projects. The ICD OER Advocacy Committee works to increase global recognition of OER and to provide policy support for the uptake, use, and reuse of OER. This committee consists of 12 ambassadors for OER, and they represent all the world regions. And the committee is chaired by ICD's board member and our chair today, Professor Ebba Ossian-Nilsson. The ICD Francophone OER project is established through a collaboration between UNESCO, the French Digital University, Université Numérique, and also with substantial contributions from the OER Universitas in New Zealand. So a true global collaboration there. It aims to support capacity building and the development of supportive policies for the implementation of the recommendation of OER in Francophone Africa. And the second project here, the Encore Plus, is a European Erasmus Plus project. And this project aims to establish a network for catalyzing open resources in education and developing innovation and entrepreneurship with OER that benefits both academia and business. So a very ambitious project coordinated by ICDE and run by various European partners who come from both higher education and the private business sector. And I leave you also with the slide here with contact details. If you want to connect and know more about Encore Plus, you find the contact details and the web addresses on this slide, and you can sign up for more information, and you also see the partners here represented. So although also this scope of this project is Europe, it's a European project, it also in its nature wishes to connect with the global OER community. And I also wanted to give just one concrete example. This is back to the Francophone project again. This is a course and it's a concrete example and a fruit of the ICD Francophone project that I just mentioned. So the point of departure here is an existing open and online micro course named Open Education, Copyright and Open Licensing in a Digital World. It's developed by the OERU, OER Universitas in New Zealand, one of ICD's partners. And so what we did through the Francophone project was to translate this course into French and to adapt it technically and culturally to the Francophone context. So the course is an OER in itself, but it's also a capacity building tool in OER. And now this will be rolled out as a capacity building activity in Francophone Africa and in the Francophone world. And this course can again be translated and replicated and contextualized to other linguistic and cultural contexts. And the reason why this can be done is because it's licensed openly as an OER. So a final slide, just to sum up, what can we do practically and concrete to support open education? Maybe many of you work in education and you're wondering, like, what concrete steps can we take? Well, first of all, apply open licenses for content that you would like to share. Secondly, build and nurture a culture of sharing, like you're doing today through this event. Promote openness, sharing of experiences and practices, and be open to collaborate with others. Strategic leadership and commitment from the educational leaders and educational institutions is very important.
and build the infrastructure for secure publishing and sharing and identification of open education resources. This is a major issue with meta tagging and indexing of resources. And implement mechanisms for quality assurance. You might hear people complain about free and open resources, but we don't know if they're quality assured. Well, do we really know that without just taking action and start implementing mechanisms? And do we know for sure that any other copyrighted licenses are quality assured? It's the same processes that need to be implemented. So make sure to do that. And introduce incentives for OER and open educational practices in education systems. I'm not saying it's a quick fix, but it's more like a checklist and list and wish list to help us all contribute to this endeavor. And finally, I would like to encourage and welcome those of you who are not yet members of ICD to join. We would welcome many more members. You can also subscribe to our newsletter and follow us on Facebook, LinkedIn, and Twitter, and read our blog, and also read our scientific open scholarly journal, Open Praxis. Obviously, free, open access, and open to publish for everyone. And I want to remind you also on the upcoming next ICD event. It's the ICD Leadership Summit 2022. It takes place in Seoul, South Korea. It's a bit challenging to travel these days, so we organize it as a hybrid event, so it allows for both virtual and on-site participation. And the topic is leadership for EdTech-oriented innovation in education. And open education and OER is one of the four sub-themes and track also at this conference. So we will address and discuss a series of issues related to this theme, and it will be 2 days of a very dynamic and engaging format. So I hope to see some of you there too. And thank you very much for your attention. If you're interested in learning more about ICDE and the benefits of becoming a member, please take contact with me or the secretariat through the details on this slide. So. With that, thank you very much, and I'll stop sharing. Thank you so much, Turun, for this very comprehensive overview about ICD and what ICD are doing and how to promote openness and OER. And as you said, it is very, very high core level in the strategic plan for ICD around the globe. So it is very, very interesting. I think there was some, at least one question here in the chat. It is from Johan Falk. I have heard people asking about whether OER under non-commercial licenses can be used by teachers in for-profit schools. I find the question tricky. Do you have any guidance on these matters? Well, to the question, I would say yes. Technically, if the license you've chosen is allows for commercial use, then yes, it can. And if this is something you don't want, you can use the non-commercial license. Thank you. Then we have also one reflection here from Lotta Feudefeldt. There are so many different kind of networks and organizations and associations working on those with those questions and similar, and some are collaborating, someone maybe not. So how should we have some kind of ecosystem and coordination among them to have a great effect? So not everyone is working in the silos. It's a 1 billion question, yeah. This is actually one of the core aims for this ENCORE, this European project that ICD is coordinating currently, to create this ecosystem. It's not to duplicate or create new repositories, but rather try to link what there is and connect them through this ecosystem. It's a 3-year European project and it started in January, so we're not finished, but this is a main priority. I would really like to encourage you to have a look at this project, because it is really inclusive and it is very open and interactive, so you can really have your say as well within this project. So, and at least to follow the webinars and the newsletters and the updates. Recently, a publication was launched about the state of the art, wasn't it, Tovan?
Yeah, we had different circle events, we call it. So there's four topical circles within the network, focusing on quality, policy, technology, and can't remember the fourth one now, innovation, yeah. And so you can register for interest in any of these or all of the four circles and attend these events and also read the updates and position and policy papers from these circles. Any more reflections or questions to Tuvon and to ICDE? Maybe I can just mention Sverd Sader is a member of ICD, of course, as Tuvon said, I'm in the board as well. And to Sader, you can also get the information about ICD. And if you're a member of Sader, you get also all the information as we get. So then again, thank you so much, Tuvon, for your contribution and for being with us today at our conference. It's really appreciated. Thank you. So, yeah, då kan vi växla tillbaka till svenska kanske. Och frågan som Johan ställde handlade ju om man kan använda icke-kommersiella licenser av lärare i vinstdrivande skolor. Och att det är det som är problematiken. Och här tänker jag att vi gladeligen, om det är någon som har mer kunskap i den frågan, så kan vi gärna ta emot det. För det är ju ett lite trixigt område. Vi skulle ju som sagt ha introducerat Linn Svärd som är ordförande för Sveriges förenade studentkårer här nu, men tyvärr har hon blivit sjuk. Så att vi har en liten lucka på ungefär 20 minuter. Jag tänker att vi kan ta en liten bensträckare så småningom också. Men dels om det är någon som känner sig insatt nog att svara på frågan om någon commercial licensen. Och Johan kompletterar här nu med att, som jag förstod, Torin gör icke-kommersiella licenser, att man inte kan använda resurserna i vinstdrivande skolor. Det var så jag tolkade det också. Misstänker dock att det är lite mer komplext än så ibland, beror på hur de faktiska villkoren för licensen är formulerade. Precis. Och just där med skolor som arbetar i det offentliga tjänst, så att säga. Jag tänker vi kan ta den frågan kanske direkt. Vi har nämligen Kristina Alexandersson efter pausen här, som just är Creative Commons expert, och hon kommer säkert att kunna ta den frågan enkelt. Plus andra frågor som har med Creative Commons att göra. Men det är säkert någon i bland deltagarna också som har svar på det. Precis. Vi lyssnar gärna på de som kan det här på riktigt. Och vi får se om Kristina, som ska tala vid två sen, har mer att säga om det. Jag är inte rätt person att svara på frågan i alla fall. Jag tänkte så här, att vi har ju på många olika sätt pratat om OER-rekommendationer nu. Och eftersom vi har några minuter över, så tänker jag att jag kan göra en kort dragning av hur den är upplagd och lite mer konkret om vad den innehåller. Ni som känner att ni kan den på era fem fingrar, ni kan ju, vet inte, svara på mail eller liknande under tiden, men för er andra som är intresserade så går jag egentligen igenom nu hur rekommendationen ser ut. Och som vi har hört lite tidigare så består den av olika delar. Den börjar med en introduktion som innehåller referenser till ett antal tidigare verk, bland annat då de mänskliga rättigheterna, de globala målen, tidigare konferenser och rekommendationer om utbildning. Sen går den in på definitioner och tillämpningsområden som vi har hört här, vilka som omfattas och hur. Syfte och mål med rekommendationen.
Och sen kommer de faktiska åtgärdsområdena och sen ett stycke om uppföljning och utvärdering. Och definitioner och tillämpningsområde går igenom vad är egentligen OER? Vad menas med öppen licens? Där har vi under förmiddagen fått höra de här definitionerna. Men också vad kan informations- och kommunikationsteknologi bidra med? Och som sagt, vilka omfattas av rekommendationen? Sen kommer syftet och målet. Och där står det ju då just att man riktar sig mot hållbarhetsmål 4. Men också att visa på möjligheterna som ges när öppet licensierat material liksom tillgängliggörs. Eller när öppna licenser tillämpas på det här materialet. Man hoppas också få ett starkt engagemang bland lärare när OER tillämpas. Och få ett globalt och regionalt samarbete. Inte minst för att jobba mer hållbart och kostnadseffektivt. Sen kommer då de här 5 åtgärdsområdena som konkret går in på vad medlemsstaterna ska göra. Och där handlar det om att bygga kapacitet då, och sen intressenter att skapa, ha tillgång till, återanvända, anpassa och sprida OER. Att utveckla stödjande policyer. Att uppmuntra effektiv, inkluderande och jämlik tillgång till OER av god kvalitet. Det har vi ju återigen pratat om lite här. Kvalitetssäkring. Främja skapandet av hållbarhetsmodeller för OER. Och främja och stärka internationellt samarbete. Det här var ju också de 5 områden som vi hörde presenteras tidigare. Men vad handlar då till exempel det här kapacitetsbyggandet om? Jo, dels handlar det ju om att skapa medvetenhet hos relevanta intressegrupper. Och det är ju någonting som vi gör här idag. Även om vi inte, vi omfattas ju av rekommendationen och ska ju vara med och uppfylla den. Och det är väl så vi ser att vi i Mötesplats OER gör. Men sen ska det också tillhandahålla systematiskt och kontinuerligt kapacitetsbyggande kring OER. Vi behöver öka medvetenheten kring undantag från upphovsrättsskyddat material. Alltså undantaget i som skolvärlden har i Sverige till exempel. Och nu kommer det också ett nytt upphovsrättsdirektiv som ska implementeras. Det är också ute på remissrunda just nu. Det är säkert fler än vi på Wikimedia Sverige som funderar över de frågorna just nu och kommer skicka in remissvar. Det handlar också om att nyttja öppna licensierade verktyg, plattformar och standarder så att man faktiskt använder dem i praktiken. Man inte bara för dem på pappret så att säga. Det ska tillhandahållas lättillgänglig information om OER-relaterade ämnen. Och det är frågan vad är det och vem står för den? Och att främja digital kompetens som grunden. Nästa punkt handlar om att utveckla stödjande policyer. Och då ska de här policyerna liksom uppmuntra till OER utvecklade med offentliga medel. Att det är det som är syftet med policyerna. Man ska också uppmuntra och stödja institutioner att ta fram egna ramverk. Det kan ju vara intressant att höra, ni som representerar institutioner här. Har ni fått uppmuntran och stöd att ta fram era egna ramverk hittills? Annars kommer det förhoppningsvis i framtiden. Man ska också utveckla system för att stärka och stimulera lärare som är med och arbetar med och för OER. Och det är återigen en fråga då, hur stärker man och stimulerar lärare? Inte bara individer som själva hittar det här kanske, utan att faktiskt initiera arbetet på en högre policynivå. Man ska också utveckla system för att stödja och stimulera publicering av OER på offentliga plattformar. Och införliva OER i policyer i nationella politiska ramverk och strategier. Och det var lite det som jag också frågade
Anna-Karin för Svenska UNESCO-rådet i förmiddags, liksom, vad hon ser för möjlighet att införliva det här i politiska styrdokument till exempel. Och hon såg att det fanns en möjlighet, men frågan är när och i vilken form som det kommer ske. Fortsatt. Adressera OER när utbildningar utvecklas och läroplaner tas fram. Och det är också intressant att se hur det kommer formuleras i framtida läroplaner och utbildningar. Uppmuntra och stödja forskning om OER och utveckla och implementera policyer som tillämpar de högsta standarderna för integritet och dataskydd kopplat till OER. Nästa punkt handlar om att uppmuntra effektiv, inkluderande och jämlik tillgång till OER av god kvalitet. Och där ska man alltså säkerställa OER som passar för enskilda studenter, utbildningsmål och kurser. Det ska inte vara bara de allra bredaste penslarna. Och sen kommer ju en intressant vinkling också om att man ska stötta framtagandet av genusmedvetet kulturellt och språkligt relevant OER, inklusive på minoritetsspråken. Och det är väl någonting som definitivt kommer behöva diskuteras vidare, hur man gör det, så att det inte bara är majoritetsspråken då. Och se till så att principen om jämställdhet, icke-diskriminering och så vidare återspeglas i OER-program. Man ska också säkerställa offentlig och privat investering i IKT-infrastruktur, bredband och så vidare. Så att, som ni ser så, här, så går det ju på, det går ju väldigt brett och pekar på alla de intressenter som vi hörde omfattas av rekommendationen. Man ska också skapa incitament för utveckling och forskning. Och utveckla och anpassa befintliga evidensbaserade standarder för kvalitetssäkring av OER. Och det var ju återigen det här då, hur säkerställer man kvalitativ tillgång? Och då har vi ju hört av flera olika personer att det handlar om att använda samma standarder som man gör för lärresurser som inte är öppet tillgängliga eller öppet licensierade. Punkt 4, främja skapandet av hållbarhetsmodeller för OER. Och då ska man bland annat granska bestämmelser för anskaffande av OER. Och när det gäller hållbarhet så behöver man också fundera på finansiering. Och då ska man skapa modeller för både traditionell och nytänkande finansiering. Och det här tänker jag är viktigt, att kostnaden för OER inte hamnar på enskilda lärare eller studenter. Utan det ska finnas i systemet så att säga. Man ska främja och öka medvetandet hos och mellan institutioner och länder. Globalt utbyte där alltså, så som vi sysslar med idag. Sen ska man anta regelverk som stödjer utveckling av OER-produkter. Man ska främja adekvat språklig översättning av öppna licenser. Man ska optimera befintliga ekonomiska medel för att inkludera OER-arbete. Så det finns alltså som sagt en ekonomisk aspekt av det här. Och sen den femte punkten som handlar om att främja och stärka internationellt samarbete. Då ska vi främja nya samarbeten och utnyttja befintliga. Det ska inrättas finansieringssystem för att stödja samverkan på olika nivåer. Man ska både stödja och skapa peer networks utifrån ämnen och språk och så vidare. Införliva OER i internationella utbildningssamarbeten. Man ska utforska internationellt ramverk för upphovsrättsliga undantag och begränsningar. Det är ju bland annat det då som sker på EU-nivå just nu. Och sen är frågan hur det lirar över Sverige, eller över världen skulle jag säga. Men också det faktum att även EU-direktivet går att anpassa utifrån nationella förutsättningar. Vilket så också görs just nu. Till exempel hur man ser på avtalslicenser och sådär. Man ska också stödja insatser kring bland annat interkulturell kommunikationsförmåga och multikulturella grupper. Och sen kommer då punkten om uppföljning och utvärdering.
Man ska utnyttja lämpliga forskningssystem för att mäta verkningsgrad av OER. Man ska samla in och sprida framgångsrika exempel och god praxis. Och man ska utveckla sätt att utvärdera utbildningens effektivitet och den långsiktiga ekonomiska effekten av OER. Om man tittar på punkt 2 här så är det lite som att regeringen kanske börjar med den punkten, att just titta på hur OER används idag. Och sen kan vi hoppas att det kommer en uppföljande utredning om några år när användandet av OER förhoppningsvis har blivit än mer omfattande i Sverige. Jag tror bestämt, precis, det var den sista sliden. Det var väldigt snabb genomgång av OER-rekommendationen. Men det var förhoppningsvis lite djupare information för någon eller några av er. Och vi tycker som sagt att det här är såklart det viktigaste att ha koll på om man ska jobba lite mer övergripande. Och att man också kan hålla sig lite i det när man ska verka i sin egen vardag. Är det någon som har några frågor eller funderingar apropå detta, eller reflektioner kanske som ni vill dela med er av efter den här genomgången? Intressant och inspirerande. Ja, det kan man verkligen säga. Och vi firar ju dess födelsedag här. 2-årsdagen idag. Och jag tänker att det faktiskt är någonting värt att fira. Just för att den är så pass informativ och uttömmande. Vi kan passa på... Man blir sugen på att kavla upp ärmarna och köra så mycket det bara går. Ja, det får vi göra. Och att vi gör ett otroligt viktigt jobb på Wikimedia, tack så väldigt mycket. Det är ju någonting vi gör många tillsammans. Och det är väldigt roligt att vi har möjlighet att faktiskt bedriva det här arbetet. Och kunna bidra på olika sätt. Jag tänker att jag ska... lite kort visa, nu ska vi se, nu har jag så många flikar öppna, men jag hoppas att det här blev rätt. Det här är alltså Padleten som vi där vi samlar alla länkar till exempel från idag. Så att om det är någonting ni vill gå tillbaka och hitta igen, så under varje talare finns de länkar som har uppkommit under det samtalet. Eller under den presentationen. Så där finns en sån samling för er att titta på i efterhand. Jag ser också att det har börjat komma in lite kommentarer under de här allmänna frågorna som vi också ska diskutera lite senare. Men här är alltså dokumentation från dagen. Och här kommer vi också som sagt att publicera alla talares presentationer i efterhand. Så fort vi får tillgång till dem. Tack så mycket Josefin för att du presenterade rekommendationen lite kortfattat. För som sagt, det är ett otroligt omfattande dokument egentligen. Och det har nästan tagit 20 år att komma dit här, eller åtminstone de 4 senaste åren. Så det är en otroligt viktig rekommendation som flera har påtalat under dagen. Sugen att kavla upp ärmarna. Jag blev väldigt glad för den kommentaren, för det är precis det som behövs. Vi behöver alla göra något, och alla kan göra någonting på lite olika nivåer beroende på var man befinner sig. Men det är väldigt viktigt att poängtera, som har också sagts här under dagen och som du poängterade Josefin, att det är de här 5 områdena. När många pratar om OER så tänker man på typ e-böcker eller inspelade föreläsningar eller sådana saker. Men det är ju verkligen ett ekosystem på bred front.
Vad man kanske borde tillägga, förutom de fem områdena, det är att UNESCO ju naturligtvis gärna säger att allt som görs från och med nu eller från och med för 2 år sedan, den 25 november, ska också naturligtvis utvärderas på olika sätt. Så att det är också ett viktigt arbete att göra. Och det står om det i rekommendationen också, att det ingår evaluation och monitoring. För just på det sättet som vi får kunskap och som vi får evidens och ser också impact av att rekommendationen blir implementerad på bred front, och inte minst för att nå hållbarhetsmål och utbildning för alla och kvalitativ utbildning för alla och tillgång till material. Så med det sagt så är det nog tid att presentera nästföljande talare. Vi har ju några minuter kvar, ser jag, för att om det är någon som har reflektioner eller frågor så har vi faktiskt 3 minuter kvar. Ta chansen. Men som sagt, vi har ju Padlet också. Vi kommer också senare i eftermiddag ha möjlighet att diskutera i lite mindre grupper. Nu så skriver Lars Lundqvist här, en av våra medarbetare i Mötesplats i OER. OER-rekommendationen kan såklart vara ett instrument för att driva förändringsarbete i de verksamheter där det behövs drivas förändring. Det är väl en av den digitala transformationen som alla vill göra, och det är ju helt riktigt, det är ju precis det är som Torun också nämnde, att det är en katalysator för innovation och inte minst för den digitala transformeringen och inte minst för fjärde industriella revolutionen och inte minst efter corona och den digitala implementeringen som vi alla stod inför och står inför. Men kanske i alla fall i början så var det lite mer brådskande och lite mer akut, men nu så är det mer balanserat och vi kan göra det på ett kvalitativt sätt. Men det är precis det, därför den här rekommendationen är så viktig, därför det är en katalysator för förändring. Och Zeynep nämnde också, och Anna-Karin också i morse, om UNESCOs andra initiativ som heter The Futures of Education, där det kommer en rapport precis här nu i början på november. Länken ligger också någonstans och den kommer också i Padleten som sagt. Ja, men med det så tror jag då ändå att jag vill, jag ska se om det kommer någonting till, FAIR och DIGGs arbete, ja, och DIGGISAMs princip. Och det som någon annan skrev, jag tror det var Lotta här som skrev innan, att det finns ju flera olika initiativ på lite olika fronter som behöver ju samordnas, och det är också därför som den här konferensen idag är bra startpunkt, för vi har många, som vi såg i morse också, många deltagare från olika organisationer och från lite olika positioner och så också. Det behövs nog en mötesplats för OER, och det var också det som var syftet när vi startade det här för något år sedan. Ja, Mikael Andersson är vår nästa talare. Mikael Andersson är utredare vid UHR och har många år i erfarenhet av utveckling och vuxenutbildning vid utbildningsdepartementet till exempel, men också från statliga utredningar och statliga myndigheter. Han är också entreprenör inom e-learning och har många års erfarenhet inom det området. Mikael har också arbetat tidigare i ett annat sammanhang på UHR som handlade om projektmedel för utlysning av projektmedel. Han kommer säkert att berätta om det med han själv. Han har också arbetat på Myndigheten för yrkesutbildning med också för den digitala transformeringen och så vidare. Och som sagt, nu så leder Mikael det uppdraget som ett regeringsuppdrag som säkert många av er är involverade i, som heter UHR Distans, som är ju ett regeringsuppdrag för att vidareutveckla och förädla kvalitet, organisation och kultur när det gäller distansutbildning. Sen är ett annat uppdrag på ingång också, men det låter jag Mikael prata om själv. Men med det sagt, varmt välkommen till Mikael Andersson från UHR Distans. Men tack så mycket, Ebba. Och då ska jag vara så otroligt fräck så att jag förstår min bild här på en gång också. Så här, det,
Det blir roligt det här, det kommer att gå ifrån förkortning till förkortning här lite grann, från OER till UHR. Vi får hitta på andra förkortningar som vi kan köra här också. Nej, men det ska bli jättespännande att få presentera det här och kanske släppa på lite grann inför framtiden också här då. Det här blir ju ett litet så här, dra zoomen bakåt lite. Det är ju ingen tvekan om att öppna lärresurser är ju en viktig faktor inom det som är vårt uppdrag också, nämligen det här med kvalitet inom distansutbildning. Så att det är väl framförallt det som jag ska berätta om, det att jag drar tillbaka zoomen lite och pratar om distansutbildning. Jag ska väl flytta på mig så att det står i vägen för min presentation då, men vad det är tänkt att det ska handla om nu, det är ju det uppdraget som heter kvalitetsutveckling i distansutbildning. Och det finns ju en bakgrund till det här uppdraget. Jag tror jag ska göra så här så att det syns lite bättre också. Ska vi se, när jag gör så där, då tror jag det syns lite bättre. Det här är ju ett uppdrag som vi upptäckte redan när regeringen presenterade förra budgetpropositionen, alltså inför i år. Nämligen att det stod någonting om att UHR skulle få ett uppdrag just att jobba med att främja kvalitet inom distansutbildning vid lärosäten. Det som var bra att vi upptäckte det då var att vi under december 2020 redan kunde ha ett samtal med utbildningsdepartementet om hur det här uppdraget skulle utformas. Och anledningen till att vi ville ha det här samtalet är ju för att vi är ju några av oss som har erfarenheter från tidigare myndigheter inom det här området, alltså både distansutbildningsmyndigheten och Nationellt centrum för flexibelt lärande, Nätuniversitetet och så vidare. Och då ville vi gärna vara med och kunna påverka hur uppdraget skulle se ut. Och några sådana här bärande tankar som vi ville skulle styra det här uppdraget var ju, den första var ju att det här uppdraget måste vara noga, att det vi ska göra är att främja utveckling av distansutbildning, inte distansundervisning. Vi har ju sett under pandemin att man använder väldigt ofta uttrycket distansundervisning, men säger man det så förminskar man området, alltså inte i värde men i omfattning, till att kanske mer handla om själva undervisningssituationen då. Men uppdraget vi har fått är alltså att främja distansutbildning. Sen är det ett uppdrag som vi kan diskutera, alltså är det ett uttryck vi ska använda framåt i tiden, men det ringer i alla fall in att det inte är det lilla, bara själva metodutvecklingen. Det andra som vi ville skulle liksom genomsyra det här uppdraget, det är ju att det är synen att kunskaper som behövs för att kunna göra en breddsatsning på att utveckla kvaliteten, de kunskaperna finns redan ute på lärosäten. Problemet är att de inte är gemensamma, utan de är spridda ut på flera massor av olika lärosäten, men också spridda runt på olika enheter och institutioner, och det finns ingen samlad bild. Och av den anledningen så sa vi att när vi förstod att vi skulle få medel för att dela ut till projekt, till olika typer av projekt, men då sa vi att vi vill inte att de här projekten ska ha som inriktning att utveckla nya idéer, eftersom kunskaper finns där ute redan, utan vad vi ska kunna lysa ut det är för att man ska utveckla organisationernas förmåga att erbjuda distansutbildning. Så det är mera organisationsperspektiv och kultur kring distansutbildning som vi ser som ska vara fokus här. Och naturligtvis vill vi mätas på vilken effekt det får för studenterna. Och sen så sa vi också att villkor för att vi ska kunna ta det här uppdraget, jag kanske ska backa tillbaka där, det är ju att det ska inte vara myndigheten själv som tar fram, som så att säga står för kunskapen, utan det här måste vi fånga upp ifrån lärosätena som finns. Så att det här arbetet ska bedrivas av en så liten grupp personer som möjligt på UHR, men med så stor samverkansgrupp som möjligt från de lärosäten som finns. Om vi då tittar vidare på lite grann om vi lägger ut det här över en tid. Det här är ju ett tvåårigt uppdrag som vi har fått då. Så att det vi har jobbat med nu under 2021 och kommer att fortsätta med, det är att där är fokus på att identifiera vilka kvalitetsfaktorer som man måste jobba med för att utveckla kvalitet inom distansutbildning. Och sen jobba med att ta fram så många exempel som möjligt på det. Nästa steg, och där är vi ju nu i tid, det är att vi har gjort en utlysning för lärosätena, möjligheten att söka då
projektmedel för att utveckla sig kring den. Och där är vi just nu inne i bedömningsfasen, när jag återkommer kring det. Vi räknar med att de här projekten, alltså utvecklingsprojekten, ska dra igång från start februari 2022. Och sen den här DCA, liksom, det är ju, betyder väl då här borta att det här ska ju då naturligtvis övergå till ordinarie verksamhet. Så det är inte så att projekten, de här projekten tar slut någon gång. Men parallellt med det här så bygger vi också upp då en, som vi kallar för en plattform för kollegialt lärande. Som då är en mötesplats för lärosäten och personer som jobbar med distansutbildning. Där man kan dela med sig av och hitta, så att säga, goda exempel och resurser för utvecklingsarbete inom distansutbildning. Och pilen här pekar emot att det här är någonting som då myndigheten UHR ser att man kommer att kunna driva vidare framöver. Om vi tittar lite detalj på vad det här arbetet går ut på då, så är det här första som jag berättar om, arbetet med att identifiera och sammanställa kunskaper och erfarenheter. Då har vi satt ihop en arbetsgrupp med representanter från 8 lärosäten. Där vi har en liten grupp som tar med de övergripande frågorna. Men vi har också en stor grupp med experter som då UHR betalar för vid de här lärosätena, som hela tiden föder in nya exempel inom de här kvalitetsfaktorerna som jag har tagit fram. Så steg ett i arbetet, och det var det som den här lilla gruppen ansvarade för, det var att försöka avgränsa det stora området. Vad behöver man jobba med när man ska jobba med kvalitet inom distansutbildning? Och det vi har fastnat för där, det är ju de faktorerna eller områdena vi jobbar inom just nu. Och det, där kommer ju, ja, för er som har varit med ett tag så känner igen det här, pedagogik, organisation, ekonomi och teknik. Till det har vi lagt kultur också. Och sen så det viktiga är att få alla de här faktorerna ihop. Eftersom vi ser det som att det är väldigt, väldigt viktigt att man jobbar med alla de här faktorerna tillsammans. Steg två då. Det är ju det som den här stora arbetsgruppen gör nu. Det är att kartlägga de här förutsättningarna och praktiska exemplen inom ramen för den här kvalitetsfaktorerna. Och där ser man att där får vi in nu material hela tiden. Och det är det vi gör. Vi sammanställer och presenterar det här. Ben nummer två då, som jag var inne på, det är den här utlysningen. Och där har vi haft en utlysning ute nu. Och den öppnade 13 september. Stängde nu precis här 14 november och beslut kommer att komma ungefär den 10 december. Inte senare i alla fall. Och det här gör vi för att de projekt som vi då beviljar ser vi ska kunna ha möjlighet att starta redan den 1 februari. Inriktningen för den här utlysningen då är väldigt viktig för oss. Och som jag återkommer till, tanken är inte att man ska kunna söka medel för att för idéutveckling, alltså hitta på nya fantastiska lösningar inom distansutbildningsområdet. Utan det vi ser det är att det här ska man kunna få medel för att utveckla lärosätets organisation och kultur kring distansutbildning. Det vi ser det är väl att ett lärosäte bör ha liksom tagit några första steg för att man ska kunna liksom jobba vidare med det här. Så att, vi kommer väl inte att prioritera de ansökningar, ja, nu fanns det inga sådana, men som var, så att säga, där man inte hade gett sig in på det här området. Det vi kan också säga är att viktigt för oss är att involvera hela lärosättet, att man kan visa på vilken effekt det här har för studenterna och hur det här nu ska leva vidare. För tanken är ju i uppdraget som UHR har fått att det här ska bli ett steg framåt för lärosätena att jobba med distansutbildning och att det ska leva vidare. Det vi kan se är att vi har fått in 19 ansökningar. Det är också att säga att det kan låta lite, men anledningen till att det är 19 är för att vi var väldigt noga med att vi tar bara emot en ansökan per lärosäte. Och det innebär att alla de ansökningar vi har fått in är alltså signerade utav lärosätets rektor och förankrade i ledningen. Totalt så har det kommit in ansökningar för 31 miljoner. Och där kan jag ju glädjande säga att vi har inte 31 miljoner att dela ut, men i regleringsbrevet inför nästa år så kommer det att stå att vi ska dela ut minst 11 miljoner. Men där har vi då levt som vi har lärt, nämligen att vi sa ju att vi ska försöka hålla organisationen så lite som möjligt på UHR. Så vi har kunnat spara in 2,5 miljoner av årets anslag
genom att driva projektet vidare. Så vi kommer att kunna dela ut 13,5 miljoner till slut för det här då. Det vi kan se också att det är en stor spridning. Det är stora, det är små lärosäten. Gamla, nya, bredd universitet, lite mer specialiserade. Eller väldigt specialiserade lärosäten. Och det är från norr till söder också. Så att det känns väldigt bra. Det som vi hoppas ska lämna ett väldigt stort eftertryck då här, det är ju den här som vi bygger upp, den här plattformen, eller plattformen för kollegialt lärande. Där den här plattformen innehåller ett antal aktiviteter. Till att börja med så har vi en webbplats som jag kan tipsa. Jag ska lägga upp länken till det här i Padleten sen då. Och det är distans.uhr.se. Den här siffran med över 10 000 besökare, den är från oktober, jag har inte hunnit uppdatera den, men vi har väldigt många besök där. Vi genomför webbinarier varannan torsdag där vi har intervjuer, där vi pratar med experter utifrån de här olika områdena. Så varannan torsdag, så att inte nu på torsdag, men nästa torsdag. Alltså nu på torsdag, jo förlåt, det är fredag idag. Nej, det är torsdag idag. Så här är det när man jobbar mycket. Då har man ingen koll på vilken dag det är. Det har inte varit idag, utan kommande torsdag klockan 9 har vi. Och i snitt med ungefär 120 besökare per webbinarium. Efter varje webbinarium så genomför vi ett sånt här webbcafé som vi öppnar upp där alla kan samtala kring det. Och där brukar det i snitt vara ett 60-tal besökare. Vi kommer att öppna ett diskussionsforum, en mötesplats, och det hoppas vi kunna göra under januari månad, och där jobbar vi nära ihop med Sunet och kanske kan hitta en instans där Sunet forum som vi skulle kunna öppna här, som blir en diskussionsmötesplats då. Vi har en podcast som också kommer en gång var 14:e dag, den heter Distansutbildningspodden. Den finns där poddar finns, man ska säga nu för tiden. Vi jobbar fram redaktionellt material där, bland annat så kommer Ebba vara med och prata om det här i ett antal inspelningar kring det här med internationella perspektiv på kvalitet i distansutbildning. Och sen så jobbar vi väldigt hårt just nu att på webbplatsen ska det finnas det vi kallar för en resursbank eller ett resursbibliotek. Där man både kommer att kunna dela med sig av resurser, tips och så vidare, och där man kommer att kunna söka reda på från andra intresserade, både lärosäten och individer. Alltså. Så där kommer man kunna söka och hitta resurser och även lägga ut om man har resurser att bidra med. Och det här ser vi ju framför oss då, att den här plattformen, den kommer vi att driva vidare. Men det är ingenting som UHR lägger in innehållet i, utan det förväntar vi oss. Och det ser vi nu att det kommer in ifrån lärosätena då. Det vi hoppas med det här projektet då på lång sikt är att vi ska ha en självgående utveckling av distansutbildning där just den här delningskulturen gör att resurser delas och att lärosäten själva jobbar och jobbar tillsammans med utvecklingen av distansutbildningen. Och det vi också ser är att vi kan få en utveckling av distansutbildning som baserar sig på praktiska erfarenheter, alltså sånt som faktiskt görs på lärosäten, inte på saker som är framtagna i, man kan säga, en lite skyddad miljö inom ramen för ett projekt. Och sen så är det att vi ser, det är ju att vi ser framför oss att det kollegiala lärande är ett sätt, och delade resurser är ett sätt att man kan jobba. Och det här, ja, ni som jobbar med OER förstår vad jag menar när jag säger det här. Det jag också kan säga är att signalerna just nu från regeringen är att man är väldigt nöjd med hur det här projektet fungerar. Och de signaler vi får det är att när uppdragstiden är slut efter 2022 så kommer det här att gå över till ett permanent uppdrag till myndigheten från 2023 och framåt. Så att det känns ju väldigt bra. Så att där är vi väl ungefär, och med det så ska jag kanske göra så att jag ska se om jag kan stänga ner den där, och sen ska jag kunna ta och byta lite olika vinklar så att jag går tillbaka till den där. Och det är många saker man ska göra när man ska försöka göra det här så att det ser snyggt ut också. Men om jag gör så där och så går jag tillbaka till det här mötet, så kan jag väl göra så att jag tar bort den här spotlighten på mig, och så lämnar vi, så säger jag bara, vi kan väl lämna över till lite frågor och kommentarer.
Ja, absolut. Jag hoppas att det är många frågor här i chatten och att de trillar in. Vi har redan en fråga från Kjell Nyman. Men först, tack så jättemycket Mikael för att du gav oss den här översikten om nuläget med just UHR-distans och det kommande uppdraget också. Det är ju superspännande och vi är många som har längtat efter det här. Och framförallt att det ska permanenteras och att någon ska ta de här bollarna. Så tack så jättemycket. Men här har vi en fråga från Kjell Nyman. Kan flera lärosäten gå samman för att söka medel för gemensamma projekt som syftar till att öka samarbetet mellan lärosätena? Och då får jag svara i vad blir det? Imperfekt. Eller vad det blir för form. Förutom att jag inte kan daga så här. Jo, det var det. Därför vi har ju stängt möjligheten nu. Men så jobbar vi alltid. Så det fanns en särskild möjlighet alltså med särskild typ av finansiering. Då. Alltså, ville flera lärosäten söka ihop så kunde man göra det. Och då kunde man söka och få 2,5 miljoner istället för de max 2 miljoner som var nu. Nu kan vi väl se i de ansökningar som är inne, det kan man väl säga utan att avslöja för mycket, att det är ganska många lärosäten som ändå beskriver olika typer av samarbete även om man inte har det formaliserade samarbetet. Ta nu chansen och ställ frågor till Mikael Andersson om detta i specifika projekt och initiativ eller om, eventuellt om det kommande eller någonting annat. Ja, kanske jag ska säga, om vi inte kommer in och frågar så när vi säger det kommande så är det väl att nu får vi väl se hur allting går i regeringsbildningar och alla såna här saker. Men de signaler som myndigheterna har fått är ju att det finns, och det går ju att läsa sig till på regeringens hemsida och sådär också, det är att ambitionen är att redan ifrån januari bredda det här uppdraget, att vidga det till att bli att UHR ska stödja ett mer generellt högskolepedagogiskt lyft. Och där har vi också varit i samtal med regeringen och varit väldigt noga med att vi vill inte ha två uppdrag. Att vi får distansutbildningsuppdraget för sig och sen ett högskolepedagogiskt uppdrag för sig. Utan det här är ju saker som är ju, ja, den ena en del av en annan. Och det har vi också fått gehör för. Så att det vi hoppas på att få nu, det är ju ett uppdrag att så att säga främja då ett mer generellt högskolepedagogiskt lyft ifrån 2022 då. Nu kommer det ju vara några webbinarier kvar, men det upplägget som ni har haft på webbinarien, typ en presentation från några stycken och sen det efterföljande diskussionen och så, jag vet att det är flera som är med oss här idag som brukar delta på webbinarierna, men kanske kan säga någonting mer om det, vilken respons ni har fått på det och också om poddarna kanske. Ja, just det. Nej, men responsen har varit väldigt bra. Alltså, anledningen till att vi gör det här det är för att vi försöker jobba flermedialt. För att det vi vill efterlikna det är ju hur skulle en sån här yta se ut om den hade växt upp underifrån med egna initiativ. Och då hade det förmodligen varit återkommande webbinarier där det funnits såna här ytor för delning. Nu kan vi finansiera det då. Men just nu så producerar ju vi de här genom att vi samlar in. Vi bjuder in deltagare utifrån de här rubrikerna och så vidare. Men här kan vi ju se framöver när det här utvecklas så kanske vi ser att UHRs roll är att stå som teknisk producent utav det här. Medan man kan ansöka från nätverk och så vidare. Nu skulle vi vilja göra ett webbinarium som handlar om det här. Ja, men då står vi för hjälper till med tekniken och får det snyggt och bra och sådana här saker. För att det vi vill främja det är ju en riktig delningskultur. Men som jag sa, alltså vi har ju haft, beroende på vad det var för tema, så har vi ju haft allt ifrån, jag tror, 90 besökare till om det var 260 som mest. Och ungefär hälften av de besökarna på webbinarierna går ju med till det efterföljande samtalet. Och där är ju varje webbinarium är ju 45 minuter långt. Inga PowerPoint-presentationer utan samtal mellan inbjudna och av mig då. Och sen så kan man då få möta de här presentatörerna och dela med sig av egna erfarenheter i 30 minuter och i ett speciellt möte. Och sen gör vi en podd efteråt som på något sätt kompletterar innehållet i webbinariet. Så försöker vi liksom jobba med olika media då för att få till det här.
Sen har ni också under webbinarierna har ni också haft teckentolkning. Ja, just det. Jo, det är precis. Vi jobbar ju hårt med tillgänglighetsfrågan, så att vi teckenspråkstolkar ju allt, vi transkriberar alla poddar och textar ju inspelningar och såna här saker. Det är också en anledning till att vi inte, sen vi tycker inte om formen när det är mycket PowerPoint, som jag säger så, men det är också en del i tillgänglighet, för vi försöker jobba med det som heter verbalisering då, som just med tanke på de som har funktionsnedsättningar i syn och så vidare. Så att vi visar inte så mycket text i den här webbinarien. Varför jag tog upp just detta, det är för att det är en viktig aspekt, inte minst när det gäller OER, att det också ska tillhandahållas i olika format och i olika media. Mm. För just tillgänglighetsaspekten. Och det är, kanske vi ibland behöver kanske ansvara oss själva hur vi lever upp till det. För det är ju antingen i form av video eller i textmaterial. Ja, jag kan ju tipsa om ett av de webbinarier som är inspelat och ligger ute på distans.uhr.se nu, som handlar just om tillgänglighet då, och lyfter ju väldigt mycket hur SUHF jobbade med hur man tolkar just tillgänglighetsdirektivet, DOS-lagen och så vidare. Och jobbar man med OER så, ja, alltså det är en utmaning, eftersom SUHFs tolkning är ju att även material som ligger ute på lärplattformar ska ju faktiskt tillgänglighetsanpassas. Då så vill jag tacka dig igen så mycket, Mikael, för att du medverkar på vår konferens här idag under Mötesplats OER. Tack själv, det var jättekul att vara med. Ja, och vi kommer säkert att höras i flera sammanhang, inte minst med de här, se fram emot de lärosätena som snart ska dra igång med sina initiativ. Mm. Med det så vill jag lämna över till Josefin som ska introducera vår nästa gäst. Ja, tack för det. Och nu kommer ju ett namn som vi har hört några gånger tidigare under dagen som referens här. Det är dags att introducera Kjell Nyman. Och Kjell är ju forsknings- och utbildningspolitisk konsult. Har bland annat gjort flera uppdrag som rör digitaliseringen inom utbildningsväsendet. Och det mest omfattande var en rapport som man skrev på uppdrag av expertgruppen för studier i offentlig ekonomi om digitalisering i högskolan. Och vi ser fram emot att höra vad du pysslar med och dina resultat, Kjell. Så vi går från en studio till en båt. Ja, just det. Inte där jag sitter just nu, utan det här är i Bohuslän, i Kyrkyl, där jag har ett sommarställe. Så jag var ute på en båttur, en fantastisk båttur i sommar. Jag hoppas att jag får ta den här bilden. Innan jag börjar så ska jag försöka dela min skärm här nu då. Som vi ser här. Men vad ser ni nu? Ni ser inte min PowerPoint-bild, gör ni det? Det är en presentationsmode, så du får, eller du ska sätta den, ja, i presentationsmode. Ja, det ska jag göra. Ja. Så vi slipper, vi inte behöver se slides där då. Mm. Sådär. Nej, klicka en gång till. Den kommer inte upp. Den kommer inte upp. Nej. Jag klickar på. Jag avslutar bildspelet. Sen trycker jag på den och sen trycker jag på. Så då. Kommer det upp nu? Tyvärr, det kommer inte upp. Jaha, vilket fel gör så jag då? Så då ska vi testa under. Ja, nu har du ju klickat i bildspel där. Det var ju konstigt. Kan du gå ur och gå in igen? Ja, stopp där. Och så kan du testa på din skärm. Om den... Har du två skärmar? Mm, jag har två skärmar. Ja, det kan hända att den presentationsmodet kommer upp på fel skärm. Okej, då ska jag ta och lägga över det på den här andra skärmen istället. Ja. Gör så och sedan så där. Sen flyttar jag avslutar bildspel, sen flyttar jag den här till
dela. Så. Och share screen. Syns det nu? Nu ser vi, om du går in på presentationsmode så ska vi se. Nu ser vi ditt skrivbord också. Se om den vill leka med oss här. Där, nu. Men nu kommer mina anteckningar upp. På mina anteckningar? Ja, vänta för att se. Jag ska gå tillbaka till första bilden. Så. Har ni en bild nu där det står användning av öppna resurser? Om du går in under visningsalternativ uppe i menyn där. Visningsinställning. Ja. Och vilka kan gå upp? Så ska du nog ha den första där, tror jag, att du klickar i den. Växla mellan föredragshållare och bildspel. Nu så, nu är det igång. Nu fungerar det. Äntligen. Ja, lite trassel ibland så här. Ja, tack så jättemycket för att jag fick möjlighet att komma hit och berätta om det försök som jag gjort i kartläggning av förekomsten av öppna lärresurser på svenska lärosäten och vilka problem och vilken potential som man ser med det. Jag är då från början ekonom, men har varit verksam under hela min nästa största delen av min yrkesverksamma tid inom Regeringskansliet som analytiker. Men för fullt 3 år sedan då, så pensionerade jag mig från den tjänsten. Och då tänkte jag att nu ska jag ta tag i några av de här sakerna som jag har gått och funderat på när jag varit på Regeringskansliet, men som man aldrig får någon tid i att fördjupa sig i. Och en av de sakerna var då på vilket sätt som digitaliseringen har ändrat förutsättningarna för högre utbildning i Sverige. Så jag vände mig då till expertgruppen för studier i offentlig ekonomi, ESO då, och fick medel från dem då att skriva en rapport om det. Och när jag startade arbetet då trodde jag att det framförallt skulle handla om digitala verktyg och hur det har kommit till användning ute på lärosätena. Och det var ju en av de sakerna som jag tittade på också. Men ganska så snart så upptäckte jag att det stora som har skett med digitaliseringen, med datorerna, började bli vanliga när internet kom och sånt där. Det var ju att akademisk kunskap har blivit så oerhört mycket mer lättillgängligt jämfört med vad det var förut. Och vi har ju hört flera gånger här tidigare idag då om öppna hur forskningsresultat är mycket mer tillgängliga och open access-rörelsen och så. Och sedan en annan del av det där, det är ju då MOOCs. Och en tredje viktig del då, det är ju öppna lärresurser då. Så när jag gick ut med den här enkäten till lärosätena i Sverige då, så inkluderade jag dels frågor om MOOCs. Och när det gällde den delen då, så då gjorde jag helt enkelt att jag kopierade de frågorna som UKÄ ställde 2015 när de skickade ut sin undersökning om MOOCs. Och sen så tittade jag på vad som hade förändrats. Så om ni vill veta mer om det så kan ni titta mer i min rapport, för jag redogör då för jag kom fram till det då. Men sen inkluderar jag ju då också frågor om öppna lärresurser. Och ska vi se nästa steg då. Nu försöker jag växla bild. Fungerar det? Ja. Då så, när jag ska göra en sån här enkätundersökning, så då vore det väl givetvis mest idealiska, det vore om man kunde vända sig direkt till universitetslärarna och fråga dem, använder ni öppna lärresurser? Men det förutsätter ju att man kan göra slumpmässigt urval av universitetslärare. Och det är ju egentligen väldigt svårt om det är möjligt överhuvudtaget. Det finns ju inget samlat register över alla universitetslärare. Och det beror ju dels på liksom att det är så ganska så rörlig mängd av lärare, att de flesta de kombinerar exempelvis sin undervisning med forskning. Ibland så får de då externa forskningsmedel så de kan ägna sig på heltid åt forskning under en period. Och man tar in gästföreläsare och man får kanske någon gästprofessur eller någonting i något annat land och så här. Så att det är nästan, tror jag, omöjligt att kunna skapa något totalt risk över alla universitetslärare i Sverige, utifrån vilka man kan dra ett slumpmässigt urval. Men vad jag lyckades göra då, det var ändå
att få en register med e-postadresser då till alla de som var ansvariga för de 40-talet vanligaste yrkesprogrammen på alla de större och medelstora lärosätena, så totalt 31 lärosäten. Och det rörde sig då om en totalundersökning då som man kunde göra bland 452 programansvariga på de svenska lärosätena. Jag försökte få så hög svarsfrekvens som möjligt och skicka påminnelser och sådana saker, men tyvärr så blev det bara 54% svarsfrekvens på det. Och den varierar ändå en del då mellan olika program då. Så att bland 16 av de här programmen så var det så pass stor svarsbenägenhet så att man kunde jämföra resultatet mellan olika programmen då. Och det var en del lite större program också som fanns med där. Civilingenjörerna, läkarna, fysioterapeuterna, biomedicinska analytiker, högskoleingenjörer med mera. Så. Och det här skickades ju ut då som en webbenkät. Och insamlingen den pågick mellan den 13 september och 8 oktober 2019. Så det här var ju alltså tiden innan pandemin som jag gjorde min undersökning. Den första frågan det var ju då om förekomsten av öppna lärresurser. Jag ställde frågan då. I hur stor andel av alla kurser i det program som du ansvarar för använder ni er av öppna lärresurser? Och det första som hände då det var ju att det fick ett ganska så stort partiellt bortfall på det här också. Så att när man inkluderar det då, så då var jag nere i 47% svarsfrekvens. Sen om jag tittar på den här bilden så ser ni att längst ut till höger här då, så var det 31% av de här som svarade som skrev vet ej. Och i de kommentarsfälten jag hade och likadant i en del e-post som jag fick från det här så var det en del som sa att ja, men det är omöjligt för mig att svara på. För att mitt program det är så stort och det är så många institutioner involverade som ger olika kurser. Så jag vet inte ens vad det är för lärare som ger de olika kurserna. Medan andra då hade mycket hade mera program som var mindre och som var mera lätta att ha överblick över. Så de ansåg att de kunde svara på den här frågan. Och tar man bort de här som svarade att de inte visste, inte kunde svara på det, då är man nere i 33% svarsfrekvens. Så det är bara en tredjedel av alla då, som utav alla 452 som finns i Sverige som svarar på frågan då. Och då ser man då att de absolut flesta de svarar ju att det är ingen av kurserna som det ingår. Men de som det ingår i någon mån då, det är de här stapeln 2 fram till 7 här. Där är det utgör bara 37% av alla svarande. Och den största stapeln där, det är ju den här stapeln 2 från vänster sida sett där. Och där det är alltså upp till max 9% av kurserna. Då. Så det används väldigt lite i utsträckning. Så man tittar på det här där man använder öppna lärresurser i åtminstone en tiondel av kurserna. Då, den här gruppen. Då. Så här är det bara 13% av alla svarande som uppgav det. Sedan bland de som svarar att de använder, som hade någon form av erfarenhet av öppna lärresurser, då, så frågade jag då också den potential som de såg i det. Så vilka är de viktigaste anledningarna för att ni använder av öppna lärresurser i undervisningen? Och det vanligaste svaret då, det var ju det här första. Det ger oss tillgång till undervisningsmaterial som är svårt att få fram på annat sätt. Ett annat vanligt svar var det fördjupar innehållet i våra kurser. Och ett tredje vanligt, det var det frigör resurser för annat viktigt arbete som lärarna behöver göra. Svaret näst längst ner. Då. Men sen var det också flera som skrev en annan anledning. Och då bad de specificera. Vad var det för annan anledning? Och då vanliga svar där, det var att studenterna har valt det själv. Eller studenterna har hittat material ute på internet som de tycker att man ska inkludera i kursen. En annan vanlig då, anledning det var då att man ger undervisning på distans där en del av studenterna
finns i andra länder. Det är svårt att få fram material. Och för dem kan det här vara enda sättet att man har tillgång till materialet. Och det blir också en kostnadsfråga för dem och kanske också för andra studenter. Att man slipper köpa dyr litteratur för studierna. Bland de då som svarar att de inte använder öppna lärresurser, så ställer jag ju en fråga då varför man de inte använder sig av det. Och där kunde man, det kom in väldigt många svar, och det gick det att gruppera en del av svaren som var identiska eller nästan identiska då. Så inom parentes har jag då skrivit antalet som är svarar på, som det svaren i väldigt hög utsträckning liknar varandra, så det går att man grupperar ett svar. Och om man tittar på de här översta här bara, som är liksom de som har flest har svarat då, så den vanligaste, näst vanligaste, nummer 4 och nummer 5 exempelvis då, tyder på att en viktig anledning är okunskap. Att man känner inte till det, vad det är för något. Man känner sig väldigt osäker på att, hur man ska använda det så. Sedan är det en del också som skriver att det inte passar så bra för de kurserna som de har tagit fram. Sedan övergick jag till det här med problem. Vad de ser för problem med användningen av öppna lärresurser. Och då så frågar alla då som hade någon form av erfarenhet av det då, om de har stött på några problem med användningen av öppna lärresurser. Och de absolut flesta svarar att det har de inte gjort. Men det fåtal då, ungefär 11% då, som svarar att de har stött på problem. Då. Det vanligaste svaren som de gav då, med problem, det var att det är inte anpassat till svenska förhållanden. Och det är också, det är svårt att veta hur länge resurserna finns tillgängliga och när och hur de uppdateras. Och sen var det också en del som tyckte var oklarheter om copyright och tillämpningen av lärarundantaget. Sen hade jag en fråga också då om utvecklingen av egna öppna lärresurser. Och det var ganska stor andel av de här som svarade på den frågan då. Och det var väldigt få som uppgav att de har utvecklat egna lärresurser som de har delat med sig och gjort tillgängliga för andra lärosäten via internet. Och här var det också likadant att det gick att gruppera en del av svaren på de som angav varför de inte har gjort det. Och de vanligaste då som svaren där, det var ju tids- och resursbrist. Men också här återkom då kunskaps- och kompetensbrist som en viktig anledning som de angav. Ja, de slutsatser som jag tycker man kan dra här då, det är att trots att det var så låg svarsfrekvens som jag fick in på den här undersökningen, så tycker jag ändå att det är en klar indikator på att öppna lärresurser används i väldigt, mycket, väldigt liten utsträckning på svenska lärosäten. Och en anledning till att jag tycker att det ändå är en ganska klar indikator på det, det är att den resultat som jag har fått är troligen en överskattning över hur mycket som används. För att om man tittar i den här undersökningen, det var alltså en undersökning som med flera olika frågor som rörde digitalisering över högre utbildning. Och då är det rimligt att anta att de som är intresserade av digitaliseringsfrågor, som jobbar mycket med det och jobbar mycket med att kanske använda internet i sin undervisning, så här, att de i högre utsträckning svarar på den här enkäten än vad andra gör. Vad de som är mindre intresserade gör. Då. Så det är mer troligt att jag har överskattat användningen än att jag skulle ha underskattat användningen av det. När man ser på svaren och öppna svaren som är som valda, så är ju ganska tydligt att okunskap tycks vara en viktig anledning till att den sparsamma användningen av öppna lärresurser. Och tids- och resursbrist är viktiga anledningar till att man inte utvecklar egna öppna lärresurser. Man kan också, jag tycker också det är intressant att se då, att de fåtal som har erfarenheter av OER då, och som använder, att de ändå ser betydande fördelar med och kan lyfta fram vad de vinster som de kan få med att använda det.
Och likadant också att ett fåtal bara som har upplevt problem vid användningen av öppna-lära resurser. Och att de vanligaste upplevda problemen är bristande anpassning till svenska förhållanden och det här med opålitlighet över tid, alltså hur länge ligger materialet kvar och så här, när det uppdateras och så. Och sen någon copyright och lärarundantag. Det var väl mer väntat att en del skulle uppleva det som ett problem också. En intressant sak det är ju givetvis, har den här bilden som jag fått fram i min undersökning som gjordes då alltså hösten 2019, har den förändrats med pandemin? Det hörde vi ju här tidigare i förmiddags om att det är ganska troligt att i och med att universitetsledare runt om i världen blir tvungna att övergå till undervisning online så låg det mera nära till hands att man också hämtar undervisningsmaterial online och så här. Så jag vände mig till ESO och frågade om jag kunde få göra om den här undersökningen. Så trots att det var låg svarsfrekvens så tror jag ändå att man skulle kunna dra slutsatser från om man ställde samma frågor igen och se hur det förändras efter pandemin. Och det grundar jag på det här att jag vet ju, jag har ju uppgifter om exakt vilka program på vilka lärosäten som svarade på den tidigare enkäten. Så jag kan ju se, liksom, man kan ju dela in det i grupper då, vilka var det som svarade både tidigare och på den nya undersökningen och vilka är det som har tillkommit, vilka som inte som svarade första gången inte svarade nästa gång så här. Och sedan genom att använda andra sådana här bortfallsanalyser, typ svarar man sent, svarar man först efter som påminnelse och sådana saker, så tror jag att man skulle kunna dra slutsatser från det här. Det är ganska naturligt egentligen att tänka på att det inte är så finansiera, för de är så ska ju täcka alla möjliga politikområden och de tyckte ju att nu har de gjort en stor satsning just på högre utbildning och digitalisering och då måste de skapa utrymme för andra intressanta frågor också, andra politikområden och sånt där. Men om man skulle kunna hitta finansieringen någonstans så vore det, tycker jag, intressant att kunna undersöka om man kan se någon förändring i de här svaren i den här bilden efter pandemin. I den här rapporten då så avslutar jag då med rekommendationer, en serie rekommendationer om alla de olika områden vad gäller digitaliseringen som jag studerar här. Och när det gäller just öppna lärresurser så då var min rekommendation helt enkelt att regeringen bör utveckla en plan för implementering av UNESCOs rekommendation om öppna lärresurser. Och den första tiden efter sen jag hade släppt den här rapporten så hände inte mycket. Jag fick inga reaktioner egentligen från departementet. Och sånt där. Men nu börjar det på hända en del. Nu har vi hört Anna berätta det exempel här om KBs uppdrag. Och så där. Och Anna-Karin som berättade också om det här med att nu ska ju Sverige rapportera 2023. Så man får hoppas att det kommer att hända ännu mer fram till 2023 inom det här området. Så avslutningsvis då bara lite korta kontaktinformationer, den här länkarna till rapporten, det kan vi lägga ut kanske i den här Padleten sedan och så. Och likadant min mailadress också ifall att ni vill ha frågor eller vill att vi ska komma med kompletterande information. Så tack så mycket. Se om jag kan stoppa då. Så, det gick bra. Stort tack för det, Kjell. Och väldigt intressant att höra om dina siffror som någon slags utgångspunkt ändå, någon slags nollvärde eller vad man ska säga för användningen. Det tänker jag också kommer komplettera KBs vidare arbete också. Men du har alltså inte fått svar på om du kan göra en uppföljande liknande studie? Jo, eller, jag har fått ett nej. Okay. De har inga möjligheter att finansiera det. De har så många andra frågor inom andra politikområden som de behöver till. Jag håller med, det vore väldigt intressant att se hur det har utvecklats bara på de här 2 åren. Stort tack, Kjell. Och vi delar som sagt dina länkar och kontaktuppgifter i Padleten också. Och med det tanken att vi ska ta en kort paus på 10 minuter, sådär en bensträckare. Nu är det ju ett tag sedan vi hade lunch. Så att vi ses igen här 14:10 och då ska vi få höra Kristina Alexandersson som ska prata.
Men en kort paus till 14:10. Ja, då är klockan 14:50, så det är dags för oss att starta igen. Hoppas ni åtminstone hann att sträcka på benen och lite så. Nu har vi återigen ett intressant pass framför oss med flera intressanta talare. Och vår första gäst här nu är Kristina Alexandersson som ansvarar för Internetstiftelsens skolsatsningar. Och hon är en av landets ledande experter på arbetet med digital kompetens i skolan. Och hon har hjälpt skolor och lärare att komma igång med digital kompetens sedan 2009. Så Kristina har en gedigen erfarenhet. Hon var också med och startade skoltävlingen Webbstjärnan. Och det gjordes genom bland annat föreläsningar, utbildningar och lärresursen digitala lektioner. Kristina är också expert för med Creative Commons. Och vi har redan en fråga till dig, Kristina, som kommer upp under ett annat pass. Kristina har också erhållit hederspriset Guldäpplet för några veckor sedan för hennes gedigna insatser inom området med digital kompetens, digitala lektioner, Creative Commons, you name it. Och det är också genom Internetstiftelsen som hjälper oss att hosta och vara värd för den här konferensen Go to 10. Och vi har Sara med oss hela dagen idag från Go to 10. Så tack så mycket Internetstiftelsen för samverkan runt detta. Så med det så vill jag lämna ordet över till dig, Kristina. Varmt välkommen till vår konferensmötesplats i OER. Vad härligt, vad roligt. Jätteroligt att få vara med. Jag har exakt 18 minuter om jag förstått saken rätt. Att bara förhäva mig om varför det är så viktigt med öppna lärresurser. Och det är också det jag har tänkt att göra de här 18 minuterna. Så att den där frågan, vi kanske ska ta den först. Eller så tar vi den sist. Vi tar den sist. Jag ska se om jag kan få min skärm att funka. Just det, det var det. Öppna lärresurser, mitt case. Jag tänkte att ni har säkerligen hört massor med fantastiskt om varför det är så himla bra med öppna licenser och varför man ska ha nätverk. Och så tänkte jag att jag kan ju spela in mitt case. Jag kan visa hur faktiskt öppna lärresurser kan göra skillnad. Och egentligen så borde jag ju gå tillbaka till Webbstjärnan och lyfta exempel från Webbstjärnan. Därför att de har ju i sin linda och i sin idé också haft hela det öppna tänket med sig. Men nu blir det inte så, utan det blir det att jag faktiskt gick och tittade på det som jag håller på med alldeles nyss. Det som vi på stiftelsen har i pipen just nu, där vi jobbar med öppna lärresurser för digital kompetens för alla, kan man säga. Jag jobbar ju med skolan och lärare och elever, och att elever ska få en digital kompetens som en del av sin utbildning. Men vi på stiftelsen har ett ganska ampert mål om att vi faktiskt vill att alla ska vilja, våga och kunna använda internet. Och med den visionen som utgångspunkt så blir det ju också viktigt att det finns lärresurser, det vill säga material som man kan tillgå och använda. Och lite kan man väl säga att vi har anammat tanken om att mycket material ska vara öppet och fritt. Vi kommer från den traditionen. Internet är byggt på tanken om att alla ska kunna vara delaktiga. Det ska vara ett öppet och fritt nätverk. Och därför har det också varit naturligt att vi i vårt arbete har jobbat mycket med resurser som ska vara öppna och fria. Så när vi väl bestämde oss för att vi skulle gå in, fortsätta arbetet med att stärka digital kompetens, inte bara i form av kampanjer eller i form av en skoltävling, så bestämde vi oss också för att när vi bygger en resurs så ska den också i största möjliga mån vara öppen och tillgänglig. Och vårt fokus utifrån vad stiftelsen är ju en oberoende, fristående organisation
som ska främja internet eller kunskaperna om internet och användning av internet, samtidigt som vi ska se till så att alla domännamn som slutar på .se och .nu fungerar. Det är ju, vi har två delat syfte i vår urkund, och de här står mot, inte mot varandra utan med varandra, och de är likvärdiga. Men digital kompetens har vi sett som en central del av vårt arbete, och vi arbetar ju med det som en medborgarkompetens. Vi anser ju att i ett samhälle som är digitaliserat och digitalt så blir det också naturligt att det här är kunskaper som alla behöver. Oavsett om man är ett litet barn eller om man är vuxen, och ett verktyg för det för att sprida och öka kunskapen om digital kompetens har varit öppna, att använda de öppna lärresurserna och idén om de öppna lärresurserna. Och det vet ju ni redan, för det antar jag att ni har pratat om hela dagen, att för ett livslångt lärande, för att det ska vara tillgängligt för alla, för att det ska vara likvärdigt, så krävs det öppna lärresurser. Och tanken med att de öppna lärresurserna inte ska vara en PDF som man lägger ut på nätet, utan det ska vara ett material som man faktiskt kan bearbeta, bygga om, göra till sitt eget och sen dela igen, är någonting som jag gick in väldigt hårt för när vi byggde vår öppna lärresurs för skolan. Den skulle vara helt öppen. Det skulle vara en lärresurs. Den skulle, ja, naturligtvis komma från oss. Men vi vill också inte bara skapa en PDF-samling eller en samling material, utan vi ville skapa faktiskt en riktig OR. Och det var inte självklart, inte ens hos oss, att man skulle bygga någonting som liknade Wikipedia, men det var en väldigt stark önskan hos mig, och blev också någonting som vi tyckte var väldigt viktigt i förhållande när vi tittade på det landskap som skolan befinner sig i, där man befinner sig i en situation där man inte riktigt vet egentligen om man får använda, om man får bearbeta, eller om man får det om man frågar om lov, eller om man får det om man är jag eller så. Så när vi byggde digitala lektioner så byggde vi den för skolan. Och den skulle vara helt fri. Den skulle vara en resurs som var helt öppen och fri. Och det betyder att vi la ut den på nätet. Ja, det gör väl alla kanske i en digital värld. Och vi valde att säga att det är en öppen digital lärresurs från oss. Här hittar du färdiga lektioner i olika ämnesområden. Och det kan man ju säga att det finns ju många resurser som är öppna. Det vill säga, de finns alltid tillgängliga. Men är de fria i den bemärkelsen att jag får göra om dem? Ja, här får man det, för att vi licensierade den under den licensen som också används av Wikipedia till exempel, som är en ännu större öppen lärresurs, nämligen erkännande på samma villkor. Det vill säga, vi vill att man får bearbeta materialet, man får göra om det, man får sprida det fritt så länge man låter det ligga kvar inom själva den här öppna delen av internet. Det vill säga att den fortsätter att spridas under Creative Commons så att andra också får bearbeta det du gör. Och vi vill inte bara säga, ja men visst, om du känner till licenserna så kan du göra det här, utan vi byggde också in i tjänsten möjligheterna för lärare, elever, föräldrar, andra organisationer att bearbeta materialet. På varje lektionssida eller varje materialsida så finns det instruktioner för läraren, läroplanskopplingar, de är ju myndighetstext så de får man använda fritt. Men man kan också spara ner lektionen, gör om den, bearbetar den, och man får använda den helt fritt. Man får ju plocka isär den också. Men vi har erbjudit möjligheten att faktiskt dela in lektionen rakt in i klassrummet. Om man använder Google Classroom, man använder Driven, kan man skriva om den själv. Använder man Microsoft Teams. Alltså, annars kan man ju välja att bara copy-pasta in i ett Word-dokument eller för all del ett textdokument. Och anledningen till att vi valde att göra det här, det var för att vi ville visa att det här går att göra. Så här kan man göra med resurser, och då kan andra använda det. Då kan andra använda vårt material för att göra bättre material för eleverna. Just nu har vi ett samarbete med ett större skolförlag som har tagit delar av vårt material, och så lägger de in det i sin egen plattform och bearbetar det och gör det till ett läromedel som fungerar för deras kontext, och som bygger de på med sitt eget material som inte är kopplat till våran del som handlar om digital kompetens.
Syftet är att vara ett stöd för lärande, för det är nämligen det som är tanken med de öppna lärresurserna, det är att de ska finnas där för alla. Så att oavsett vad man har för ekonomiska förutsättningar eller vad man har för kompetens utifrån, så ska det finnas en möjlighet att använda och bearbeta. Och det ska vara, men i skolan är ju starten i det livslånga lärandet, eftersom man börjar på förskolan redan som väldigt, väldigt liten, kanske börjar man ännu tidigare. Men vi har också andra, eftersom stiftelsen har som mål att inte bara nå skolan, vi vill också nå den breda allmänheten som behöver digital kompetens, så kommer vi att ta fram fler, nu är det inte det en helt ren OER, men den är fortfarande betydligt friare än de andra. Vi använder licenserna även på vårt stora material kring digital kompetens för allmänheten som heter internetkunskap. På internetkunskap så har vi en annan licens som är erkännande på samma villkor icke-kommersiellt. Och anledningen till att vi har valt att göra det är för att vi har en underleverantör som inte ville ha lika fritt som vi ville. Det här känner ni redan till, är att det är syftet med de här OER:erna är att det ska vara för alla. Och anledningen till att vi väljer att jobba så, det är just för att vi vill uppnå vår vision om att vi ska kunna göra det möjligt för alla att vilja. Vilja tror jag att alla vill. Och vågar kanske alla gör också, kanske inte. Men att alla ska kunna. Kunskap är centralt i vårt arbete. Och de här öppna resurserna och licenserna och att licensiera. Och gå in i möjligheten att låta andra bearbeta, göra om och bygga vidare för att de kan mer. Eller för att de kan anpassa utifrån sin situation. Det är väldigt centralt. Internetkunskap, som sagt, som jag sa, det är vår satsning för folkbildning. Och här finns det bra material för den vuxna befolkningen eller för gymnasiet som inte har på digitala lektioner. Den är licensierad under erkännande icke-kommersiellt på samma villkor. Men man får fortfarande bearbeta det, men man får inte använda den i kommersiella sammanhang. Och det är ett beslut som man fattas internt och framförallt i förhållande till att vi behövde ganska mycket hjälp för att bygga materialet. Ja, det var mitt lilla case för det här med öppna lärresurser. Och jag skulle vilja säga att jag önskar alltid att fler skulle vilja bearbeta materialet. Och jag önskar alltid att vi skulle ha fler partner som gick in för att bearbeta materialet. För att inte ha ett behov av att göra sitt eget. Och hela tiden hävda, ja men jag måste också synas. Men i den varumärkesstarka verklighet som vi har, så är det ju oerhört centralt för många aktörer att ha ett eget material. Men icke desto mindre så erbjuder vi och låter er fritt låna, bearbeta, använda, sprida och göra om vårt material. I synnerhet det som finns på digitala lektioner. Allt med målet att alla ska vilja våga kunna använda internet. Och att vi tycker att det är viktigt med öppna lärresurser. Det var ungefär det jag hade tänkt att säga om mitt brandtal här för öppna lärresurser. Nu har jag 7 minuter för alla frågor. Jag ser att det är... Ja, men så bra Kristina. Tusen tack för detta viktiga brandtal. Och inte minst avslutningen här, att alltså just det här att det är en sak att kanske producera själv, men göra om, anpassa, kanske översätta, kontextualisera. Det finns ett nytt R i de här andra 5 R:en på engelska, och det är recontextualize, som är väl så viktigt. Jag tror att det är oerhört viktigt att tänka sig att man ska fundera på vilken kontext man ska ha materialet och hur det ska användas. Vår kontext eller för digitala lektioner är ju väldigt tydlig att det är för skolan. Som du har skrivit i chatten så gör vi också svenskan och internet, och där har vi ju all data där är ju under CC0 om inte jag missminner mig. Det betyder alltså, det vill säga att det är helt fritt att ladda ner datan och göra körningar på den som man vill. Och det är inte ens en licens, utan det är ju en märkning, vill jag ju också då poängtera, för att inte blanda ihop det med de 6 licenserna. Just så.
Som sagt, finns det några frågor till Kristina så går det alldeles utmärkt. Jag passar på nu, jag har 5 minuter. Jag passar på med Kristina. Och för er som inte är så bevandrade kanske med Internetstiftelsen så har ni precis också haft er stora konferens. Ja, vi har haft en jättefina fina dagar på internetdagarna. Som ja. Jag hoppas att om ni inte har varit där för, om ni inte har varit där i år så kan ni ju kanske komma något annat år. Ja, precis. Vi hade ju en fråga från ett tidigare pass och den frågan var på engelska för då hade vi nämligen en internationell talare. Så jag läser den på engelska. Johan Falk som ställde frågan, han är inte med längre men han ville, vi lovade honom att vi skulle ta frågan med dig. I have heard people asking about whether OER and non-commercial licenses can be used by teachers in for-profit schools. I found the question tricky. Do you have any guidance on these matters? Creative Commons har tittat på det här icke-kommersiellt. Det finns en hel utredning kring just icke-kommersiella licensen, eller villkoret ska jag säga. Villkoret icke-kommersiellt finns det en hel utredning. Så googlar man lite så finns det på creativecommons.org. Men den är på engelska och där kan man då läsa om detta dilemma som det uppstår när man använder denna fantastiska märkning. Man brukar lite sådär schablonmässigt säga att utbildning är, faller under en icke-kommersiell verksamhet och därför borde man kunna använda det kommersiella. Det där är aldrig lätt. Aldrig så enkelt att det är svartvitt när juristerna är med. De svarar alltid det beror på. Så att det enkla svaret är att vill du använda material som är licensierat under icke-kommersiell så bör du nog faktiskt säkerställa det genom ett speciellt avtal med den som har gjort materialet. Utmärkt. Tack så mycket för din utläggning om detta. Vi ska föra det tillbaka och lägga det i vår Padlet. Vi har en utomordentlig Padlet där vi samlar all information från talarna och frågor och länkar och så. Ska vi se, Kjell ska skriva här samma fråga som jag ställde till Zeynep från UNESCO. Har ni sett en ökad efterfrågan på OER under pandemin? I förhållande till digitala lektioner som jag faktiskt kan säga någonting om ifall det används eller inte, så har vi haft en ökad användning under pandemin. Generellt skulle jag vilja säga att Sverige är ju ett u-land när det kommer till öppna lärresurser. Vi tror ju på en läromedelsindustri och en kommersiell aktör som ska ta fram lärresurser. Så att det där är ju inte... Där jag hoppas att Anna och Anna-Karin är med oss fortfarande och hörde detta. Att vi ligger ganska långt efter i Sverige när det gäller den här frågan. Ja, men det är ju för att vi... Nu kommer jag in i politiskt ställningstagande, men om man tittar på den amerikanska marknaden till exempel så är det ju väldigt stort med öppna textböcker. Det finns ju inte alls här och det handlar ju om att man inte...